Varmt välkomna till den här konferensen som Max Ney sa streamas också. Så välkommen särskilt ni som följer oss på nätet. Den här anhörigkonferensen är en tredje av tre konferenser riktade till anhöriga som vi håller under november. Först började vi i Göteborg, följt av Uppsala och så nu den avslutande konferensen i Malmö. Jag heter Magnus Andersson, jobbar på förbundskansliet i Stockholm tillsammans med Max Ney. Och jag jobbar annars med juridisk hjälp för medlemmar och även anhöriga. Jag kommer att ha ett litet pass lite senare ikväll klockan 19 kring detta. Förutom jag och Max Ney så har vi också några personer från våra lokalföreningar här som ni kan prata med under pausen. Det är ett par stycken från Lund som finns här och även ett par stycken från Malmö. Så kan ni prata mer med dem här ute i pausen om vad våra lokalföreningar gör. Om vi har skött oss väl här så har ni alla papper utlagda. Programmet också på era platser. Vi kommer börja nu med en presentation av Neuroförbundet. Det är ju många här som inte är medlemmar än i Neuroförbundet. Och sen kommer vi också berätta lite mer om den enkät för anhöriga som vi skickade ut i somras till ungefär 1600 personer. Kanske är det några som är här som fick den enkäten också. Lite grann vad vi tänker kring det. Och sen när det är klart så kommer Lennart Björklund som är psykoterapeut och diakon bland annat att prata mer om, ska vi säga, det psykologiska perspektivet kring att vara anhörig. Och sen ungefär vid 17:30 så bryter vi för en halvtimmes paus med kaffe och en smörgås. Och Lennart fortsätter 50 minuter innan en ny kort paus och sen kommer vi ta 45 minuter kring när jag berättar mer om vår juridiska rådgivning och lite exempel på olika lagar som kanske kan beröra anhöriga också. Och sen så ska vi avsluta med lite sammanfattning innan vi går hem klockan 8 ikväll. Och förutom de här handlingarna så finns det även intresseanmälningar om man skulle vara intresserad av att delta eller få inbjudan i alla fall till kommande anhöriggrupper som vi planerar att starta. Och det finns också en utvärdering som vi väldigt gärna vill att ni fyller i innan ni går hem ikväll. Inga frågor så långt. Jag ska säga också att om man vill fråga någonting, som Max sa, väldigt bra om man vill prata i mikrofonen. Det går också bra att lägga lappar med frågor på bordet här så kan vi ta det och läsa upp frågorna och svara på dem. Och ni som deltar på webben kan mejla era frågor till konferens@nevro.se eller sms till 0760 01 70 18. Och allt detta finns på den här bilden. Räck upp handen, vi ger mikrofonen, ni kan fråga. Det går också bra att skriva ner frågan och mejla frågorna konferens@nevro.se eller sms. Och så ska vi försöka svara på det här i slutet av respektive föredrag. Vi kommer eventuellt, beroende på antalet frågor, så kan det vara så att vi inte hinner besvara dem. Men då ska vi försöka svara på dem i efterhand och göra dem tillgängliga i så fall. Så ni får gärna fråga, även ni som följer sändningen på nätet. Då lämnar jag över till Max. Hör ni mig? Yes, jag ska presentera lite Neuro, vad vi är för en organisation och vad vi står för och vad vi vill, helt enkelt. En neurologisk diagnos är oftast livslång. Jag brukar säga att det är en livslång partner som ni inte har valt när man får en neurologisk diagnos. Och vi jobbar för att förbättra vardagen för alla som har en neurologisk diagnos. När det gäller kontakt med hälso- och sjukvården,
få tillgång till rehabilitering, hjälpmedel och så vidare. Det finns fler neurologiska diagnoser än så här, men just nu organiserar vi de här diagnoserna som vi berör antingen i form av nyhetsbrev eller i vår tidning Reflex eller har information om på hemsidan. Om ni har frågor och funderingar kring det så får ni gärna komma fram till oss efter seminariet så ska vi försöka svara på era frågor kring det. Och mer hittar ni på hemsidan såklart. Våra frågor i fokus är som sagt stöd till medlemmar i form av och stöd till forskning samt opinionsarbete. När det gäller stöd till medlemmar så fokuserar vi väldigt mycket på diagnosstöd. Vi har även juridisk rådgivning i form av rättsombud och vi har olika föreningsverksamhet som tillgodoser mycket av det som många som har neurologisk en livslång diagnos efterfrågar, det vill säga gemenskap. I vissa föreningar finns det även olika former av diagnosstöd. När det gäller stöd till forskning, det känns som att det ekar. Det svajar lite. Nu då? Ja, kanske på ett jobb. Ja. Så har vi Neurofonden som delar ut pengar till forskning inom olika neurologiska områden, neurologiska forskningsområden. Mycket av den forskning som vi stödjer är patientnära forskning, det vill säga forskning som vi hoppas ger resultat inom kort. Vi stödjer även provrörsforskning och klinisk forskning, ja. Men vi ser ju gärna att det vi stödjer kommer ut till våra medlemmar så fort som möjligt. Så det är stort fokus i Neurofonden. Vårt huvudfokus i opinionsarbetet är att lyfta att leva med. Det vill säga att leva med en neurologisk diagnos. Ni som har det har säkert upplevt att hälso- och sjukvården inte är organiserad efter livslånga diagnoser, efter kroniska diagnoser, utan mer är organiserad efter akuta områden. Svensk sjukvård får ju jättemycket beröm om du blir akut sjuk. Däremot så ser vi, ni, ofta problem kring när det kommer till livslånga diagnoser. Då har man inte organiserat sig på rätt sätt. Och det jobbar vi väldigt hårt för. Både på riksplanet men tillsammans med era föreningar ute i landet. Och här är, ni har säkert hört det 1000 gånger förut, men det gäller. Ju fler vi är på det här området som säger att vi behöver en hälso- och sjukvård som fungerar för oss, desto lättare har vi att få igenom det. Vi jobbar också väldigt mycket med rehabilitering. Vi har bland annat tagit fram en neurorapport om rehabilitering. Vi har tagit fram neurorapport inom 4 andra områden också. Som är jätteuppskattad bland beslutsfattare men också professionen. Professionen har bland annat sagt att, alltså neurologerna har sagt att det här är det tredje bästa som har hänt inom neurologi. När vi gör vår röst hörd i hjälp av den här neurorapporten. Och en av neurorapporten handlar om rehabilitering. Och tyvärr visar det sig att allt färre får tillgång till rehabilitering. Det är ett område där det sker nedskärningar löpande. Och då måste vi kämpa och se till att så inte fallet. Det är snarare tvärtom. Det är ett område som verkligen måste utvecklas. Framförallt om man har en livslång diagnos. Medlemsförmåner. Som medlemsförmån får man gå på det här. Man får lyssna på intressanta föreläsare bland annat, olika seminarier som vi från Riksförbundet anordnar eller som Malmöföreningen anordnade igår om MS. Då var det lika mycket folk, då satt de i lokalen där bredvid. Du får också möjlighet att ringa och prata med diagnosstödjare och du får möjlighet att prata med ett rättsombud om du har juridiska spörsmål inom de områden vi kan ge råd och stöd, inom de juridiska områden som vi kan ge.
Och ni får även diagnosinformation i form av nyhetsbrev som vi skickar ut. Där det dyker upp intressant forskning eller liknande. Då skickar vi ut det. Och sen har vi vår tidning Reflex. Och nu har inte jag den framför mig här. Jo! Vi är så himla olika, du och jag, Magnus. Och det är fantastiskt. Du är ordning och reda. Och jag är... Ja, det är jag. Här är vår tidning Reflex. 4 nummer per år. Det kommer komma ett nytt nummer nu i december. Och jag har jobbat i Nervförbundet nu i 4-5 år som kommunikationschef. Och det här numret som kommer i december är absolut det bästa numret jag har läst. Det handlar om tarmens bakterier och hur det påverkar hjärnan. Det handlar om hur du kan opinionsbilda för att få igenom en viss jourservice. Den är fullsmäckad. Det brukar den vara, men just i år och just i december när den kommer ut är den kanonbra, helt enkelt. Och några av de här reportagen oftast brukar man kunna lyssna på lite längre på en som vi kallar Neuropodden. Så om ni lyssnar på poddar, då ska ni gå in och lyssna på Neuropodden. Då får ni fördjupade intervjuer. Bland annat nu så finns det en som kommer här tidningen Fläsk. inte Fläsk, utan Reflex. Om just den här, hur tarmarna påverkar bakterierna i tarmarna påverkar hjärnan. Och den är helt exklusiv. Det är en bästsäljare författare som inte gör såna här intervjuer. Men hon gjorde det i Neuropodden. Är det några frågor så här långt? Klockrent. Toppen. Ja, vi är ju som sagt ett riksförbund. Vi finns längst upp här. Och vi finns längst ner här i hela långa Sverige. 73 geografiska föreningar, 17 länsförbund och så kanslier på olika håll. Och förbundskansliet är här i Stockholm. Där bland annat jag och Magnus jobbar. Och utan de här föreningarna så blir det svårt för oss dels att tillgodose medlemmars önskemål om gemenskap och ha någon att prata med. Men också att opinionsbilda och försöka förbättra hälso- och sjukvården och rehabiliteringen. Som alla, de flesta av våra medlemmar har ett stort behov av. Att det förbättras. I Skåne, som jag tycker är ett väldigt intressant län, för ni har så himla många kommuner. Finns alla de här föreningarna. Hässleholmsbygden, Kristianstadbygden, Lundabygden, Malmö, Västra Skåne, Åsbobygden och Österlen. Ni har ett länsförbund som jobbar mot regionen här. Och sammanlagt är ni 1440 medlemmar. Jag vet att det låter konstigt. Det är något knas här, men jag gör mitt bästa. Här i Malmö, där vi är nu, är det 420 medlemmar. Och har lokala träffar och information. Och bland annat som jag pratade om igår, en MS-föreläsning som det var lika mycket folk på som det är nu. Och ni hittar mer information på nevro.se Malmö och sen Facebook Nevro Malmö. Och det finns även representanter från Lundabygden. Så om ni är från Lund hela vägen, så, vilket inte är ovanligt att man åker så här långt för våra seminarium. Bland annat så har vi haft en MG-föreläsning och då kom det folk från Bryssel. Nej, inte Bryssel. Luxemburg var det. För att lyssna. Så att det är väldigt populära föreläsningar. Kan du bara resa från Lundabygden här? Och så har ni några frågor om föreningen? Ja, och Stefan också. Om föreningen i Lundabygden så är det bara att ta tag i dem efter det här, helt enkelt. Sen har vi Skåne. Ja, just det. Och så har vi Skåne här också. Toppen. Det är jag också. Ja. Men det finns också så, sedan 2017, möjligheter att bilda olika nätverk och arbetsgrupper. Samt intresse- och diagnosföreningar i Neuro. Det är en del av vårt steg att modernisera organisationen. Vi ser ett behov av att ibland så finns det människor som vill träffas kring polyneuropati eller ALS och så vidare. Då har vi sedan kongressen 2017 öppnat upp för den möjligheten.
Och vi ser redan nu att flera nätverk och föreningar är intresserade och bildas. Har ni någon fråga kring det så får ni gärna komma fram till mig under pauserna eller efter föreläsningarna. Och ni som är på nätet, ni kan mejla er förfrågan till den här konferens@nevro.se. Så. Är någon av er som känner igen er i det här? Framförallt den första meningen. Så är det med livslånga diagnoser oftast. Och därför behöver vi bli fler. Och göra vår röst hörd. För att påverka hälso- och sjukvården och rehabiliteringen. Jag har varit med i olika förbund och föreningar tidigare. Men jag har aldrig varit med i en organisation som har sånt enormt tålamod som ni har. Ni har verkligen enormt tålamod över er livssituation och saker och ting helt enkelt. Och nu är det lite dags att ta det där tålamodet och se till att neurosjukvården och rehabiliteringen fungerar. Det jobbar vi för neuro. Men då behöver vi bli fler. Och ni kan hjälpa oss med det. Ja. Några av er har gjort det. Ni har blivit medlemmar här och nu. När ni gick in på det här seminariet. Ni kan tala om att vi finns. Gör det för en person. Det räcker. Börja där. Vi har några utvalda kanaler vi finns i. Vi finns inte alla. Därför att vi vill vara seriösa. Så vi vill finnas i dem vi har kapacitet att finnas i just nu. Och där är Facebook och Instagram är ett. Kommer det fler så skickar vi ut information till er. Här är det jättebra om ni gillar att dela vårt material. För då får fler tillgång till det. Det är så det funkar. Ni kan också starta egna insamlingar på neuro.se. Som ni gärna får sprida. Det går även att göra på Facebook. Så. Det är en jättebra grej. Enkelt. Det är några klick iväg. Och ni bidrar till opinionsbildning, men framförallt kan också bidra till att vi får forskning här och nu för människor med neurologiska diagnoser. Ja, mer information hittar ni på neuro.se. Så. Yes, då är det Magnus tur. Ja, men det är några frågor förstås. Ja, toppen. Ja. Det finns lite olika siffror kring det här med neurologiska sjukdomar och diagnoser, men en siffra som vi har hört nämnas, det är ju att det finns ungefär 500 000 svenskar som lever med någon form av neurologisk sjukdom eller symptom eller skada. Och om man då tänker att det finns åtminstone 3 anhöriga, kanske partner eller barn eller föräldrar och så vidare, va? Så är det ju ett par miljoner svenskar som berörs av de här diagnoserna. Så det är väldigt många. Och det som många berättar för oss på Neuroförbundet som anhöriga, det är ju det här med att när livet förändras för en närstående så uppstår en massa olika slags förväntningar på mig som anhörig. Dels kanske utifrån från vården att man ska vara den som hjälper den anhörige på olika sätt och sköter om den. Och kanske också inre förväntningar att jag borde klara av det här och så, att det känns besvärligt. Känsla av maktlöshet och otillräcklighet, det är ju så som Max tror jag nämnde, att de här sjukdomarna är ju ofta obotliga. Man kan inte bota dem, man kan bara försöka lära sig att hantera dem. Så man är ju faktiskt maktlös på sätt och vis kring hur den här sjukdomen drabbar närstående. Och att man känner sig otillräcklig i det här. Och det här är ju en helt ny och föränderlig livssituation. Det är ju många av de här sjukdomarna som kanske drabbar en mitt i livet. MS till exempel är ju vanligast bland kvinnor. Och mellan 20 och 40 år är man när man får den diagnosen. Och då kan man ju vara mitt i livet med små barn och så vidare. Och det kan ju också vara så att är det en progressiv sjukdom så kan det ju bli att det förändras hela tiden. Att
Det finns liksom inget riktigt fast att förhålla sig till, utan man ska förhålla sig till ständigt nya situationer. Och då berättar ju många anhöriga att man tycker att det här är förstås väldigt besvärligt. Vad kan man då göra själv egentligen? Och var går våra egna gränser på olika sätt? Och om nu, vi nu kommer dit hen att vi vill be om hjälp av hemtjänsten eller färdtjänsten eller vad det kan vara. Det kan ju ibland vara ett stort steg att släppa in andra hemma till exempel, va? Men om man nu bestämmer sig för det, vad finns det för hjälp att få? Det kommer vi ju prata lite grann vidare här ikväll om. Och många beskriver ju det här med att träffa andra som förstår det här. Att man inte kanske behöver förklara sig, utan att man vet ungefär vad det här kan handla om när man träffar andra anhöriga. Och det här är ju många medlemmar som vi har som har egen diagnos eller så. För de betyder ju förstås väldigt mycket med anhöriga, deras partner eller så. Och sen så berättar ju också många anhöriga den här delen, att man en upplevelse av att sjukvården glömmer bort mig helt och hållet. Man berättar inte för mig vad det är frågan om eller och så vidare. Så att för att fördjupa oss i det här så bestämde vi oss för att i somras skicka ut en enkät till 1600 anhöriga som idag är medlemmar i Neuro. Och man kan säga som ett svar på resultaten där, vi fick in 25% svarsfrekvens. Och ett av resultaten blev de här konferenserna på de här tre orterna som vi nu streamar. Att man ville få upp den här frågan mera och prata mer om olika aspekter. Och i den här enkäten så ställde vi lite olika frågor. Nu syns det här förmodligen ganska dåligt längre bak. Men jag kan berätta då. En fråga var, vilken relation har du till din närstående? Då svarade 69% att jag är partner. 17% angav att man var förälder. Det var barnen som hade sjukdomen eller så. 3% var barn och 10% angav annat. Man var anhörig på annat sätt, va? Man var kompis eller syster, assistent och så vidare. Lennart Björklund kommer att gå in mer på det här. Vad är det att vara anhörig och vem bestämmer vem som är anhörig egentligen? Och ni ser ju förstås här också, vi har båda neurologisk diagnos. Det kan ju vara värt att nämna att förstås kan man ju även som anhörig ha egen sjukdom eller skada av neurologisk art eller någon annan. Det är inte helt ovanligt heller. Och vilken diagnos har din närstående, frågade vi också. Och då var det vanligaste, ni ser den där röda stapeln i mitten, 49,7% angav att det var MS som min närstående hade. Och på andra plats en bit ner här kom stroke och så vidare här, va. Och det är ju så att det finns hundratals neurologiska diagnoser. Och Max nämnde ju några som vi prioriterar inom neuro. Men man angav ju här en uppsjö av diagnoser, va? Förutom de som vi hade som förval. Så det är ett stort och komplext område. Sen frågade vi också, vi ville veta om man som anhörig hade eget behov av stöd. Vi hade ju en tes om att många tycker säkert det, men vi vill ändå ställa frågan. Och här kunde man ju välja flera alternativ. Stapeln längst till vänster, 46%, angav att jag behöver få enskilda samtal hos sjukvården eller annan profession. Att helt enkelt få prata av sig kring det här. 56% ville träffa andra. Det här var det vanligaste svaret. 38% tyckte att det var väldigt snårigt det här kring att behöva få hjälp. Och vad kan vi då göra och hur ska vi gå tillväga att få hjälp av juridisk karaktär? Att få stöd från samhället på olika sätt. Och den delen kommer vi ta upp lite mer här senare ikväll.
Och 40% upplevde sig underinformerade av vården, va? Att man inte var delaktig och visste för lite om vad det här handlade om. Och 13% angav här att mina eller våra barn behöver ju hjälp kring det här. Eller information, och hur ska vi ge den och på vilket sätt. Så det finns många och varierande behov. Och sen hade vi en uppsjö frisvar, va? Vardagstips. Positivism, hopp i tillvaron behövde man få sig. Att få avlastning och så vidare här. Hur kan kognitiva svårigheter hanteras? När ni ser de här bilderna, finns det någon fråga eller kommentar kring er som sitter här? Jag skulle tro att kanske många av ni som själva är anhöriga kan känna igen er i en eller flera av de här delarna. Men med det tänkte vi nog lämna över här till Lennart Björklund. Men här ser ni också Neuroförbundets kontaktuppgifter. Malmöföreningen då, vi är ju Malmö, och även vi på kansliet, hur man kan kontakta oss. Nu ska vi ta en liten kort paus och så ska vi skifta tekniken så att Lennart får börja. Allra först, vad roligt att få komma ner till Malmö. Det var inte riktigt så kallt som det var i Göteborg i morse. Men det är på väg åt rätt håll, eller vad ska man säga? Ja, eller kanske tvärtom. Det är på väg åt fel håll, beror på hur man ser det. Jag är socionom i botten, diakon och psykoterapeut. Och har jobbat med människor i många, många år, som ni ser på det vita skägget. Bland annat 14 år på lasarettet i Borås, inom sjukhuskyrkan. Och det var då jag började få kontakt med anhöriga. Och sen har det fördjupats. Jag har träffat anhöriga i många olika grupper och suttit i samtalsgrupper och av alla de olika sorter. Jag kommer att använda overhead-projektor. Mm. Mysigt, säger hon är framme här. Jag var på ett ställe där det inte var sådana där gamla människor som ni är en del. Utan var på ett ställe med lite ungdomar som var de som tittade på mig och sa, går den på fotogen? Ja. Så man kan ju undra lite grann vad det är frågan om. Men vi ska fundera lite grann omkring det här att vara anhörig. Och jag har skrivit så här, vem är anhörig? Vem är närstående? Vem är det som avgör? Och jag har skrivit det därför att jag tycker väldigt mycket bättre egentligen om det här ordet närstående. Därför att anhörig, det låter ju som man är släkt på något sätt. Det är den där mer legala anknytningen. Men närstående tycker jag, det kan vi vara på många olika sätt. Och det såg vi ju här också, på den här undersökningen. Jag har skrivit här med make, maka, nuvarande och tidigare. För det är ju inte helt ovanligt när någonting händer. Att man har kontakt även med den som man tidigare hade en relation med. Jag har skrivit sambo, särbo, här och därbo, iblandbo, när jag har kulbo, älskare, älskarinna. Man kan tycka att det är lite roligt, men det ligger väldigt mycket i det. Jag kommer ihåg när jag jobbade på lasarettet i Borås vid ett tillfälle så ringde de ifrån en kirurgavdelning och sa Lennart, du måste komma upp för frun är på väg. Jag hade ju inte hört talas om någonting så jag liksom stod där bara och tittade. Och ja, du måste komma, förstår du. Vad som hade hänt var alltså att det här var en man, inte sån som finns i Malmöregionen eller Lund eller någonting sånt. Det var en sån där menlös kar. Som har ni aldrig hört talas om här nere. Nej, jag förstår det. Ja. Och det var en man då som han hade kommit hem till sin hustru efter många, många år och sagt att jag vill skiljas. Och då sa hon, det blir ingenting med det. Det ska du inte tro. Och så det blev så som det var, inte helt ovanligt kanske ibland, nämligen att han hade på pappret kvar sitt äktenskap, men han hade ju en annan kvinna också, eller hur? Så dagen innan hade älskarinnan, och nu vill vi kalla det, hade varit där uppe och så kom frun. Och de var inte riktigt överens.
Det var första gången de hade haft riktigt slagsmål mellan två kvinnor på kirurgavdelningen. Så de var riktigt oroliga där uppe. Men vi fick ordna till det. Älskarinnan var det på förmiddagen, frun på eftermiddagen och barna på kvällen. Så vi fick ihop det riktigt, riktigt bra. Man kan skratta åt det, man kan fundera, men vem var den närstående? Vem var det som han hade hjärtat, hon hade hjärtat ihop med? Det här är svårt. Det här är inte så enkelt. Men det händer väldigt mycket när man får en diagnos på det sättet. Jag har skrivit barn i olika förhållanden. Och jag har skrivit min partners barn. För det är inte helt ovanligt, eller hur? Man ställer upp för varandra när det är någonting. Mina föräldrar, syskon. Det här att ha ett barn som kanske aldrig blir riktigt vuxen och kan klara sig själv. Det är många föräldrar som är anhöriga på det sättet, eller hur? Det ställer också till det, verkligen. Andra släktingar, jag har skrivit vänner, nuvarande och tidigare vänner. Sommargrannar och vintergrannar. Det är gott att ha vänner och grannar, eller hur? Och det är rätt spännande med det här med grannar i olika situationer. För de där sommargrannarna som man kan dricka kaffe med många förmiddagar och ha väldigt mycket mys ihop med. Av någon märklig anledning så går det inte att prata riktigt på vintern. För då är det en annan värld på något sätt. Men man kan betyda väldigt mycket för varandra. Just då, eller hur? Arbetskamrater, besökare, kyrkans personal, personliga assistenter, annan vårdpersonal eller god man. Många olika relationer kan det vara. Och det är ju egentligen bara den närstående och den anhörige och den sjuke som vet vem som är närmast och vad vi hjälper varandra på bäst sätt. För det är ju faktiskt så, det sorterar rätt raskt när någon blir sjuk. Någon sa till mig häromdagen, de jag trodde skulle vara mina vänner, de har inte hört av sig. Nu har jag legat här. Ska vi se, det kanske man ska stå på rätt ställe så blir det bäst. Här har jag legat nu i närmare 3 månader och ingen utav dem som jag trodde var mina vänner har hört av sig. Men det är många andra som har hört av sig och det har blivit väldigt bra ändå. Men det sorteras på något underligt sätt när sånt här händer. Vad har jag glömt? Vad har jag glömt? Vad borde varit med? Vad har ni för förslag? Ja? Ja, andra typer av vårdpersonal. Ja. Men det finns en sak som någon sa när vi var uppe i Uppsala som väl ligger väldigt mycket i det. Nämligen husdjuret. Hunden, katten. De kanske inte kan ta kontakt med Neuroförbundet och diskutera. Men de kan betyda väldigt mycket, eller hur? Väldigt, väldigt mycket. Så närstående tycker jag är ett bättre ord. Men samtidigt så är det ju så att det är något vajsing här. Men det är ju ändå så att det handlar om vem står mig nära och vem finns med mig. Vem står ut med mig rätt länge? För det handlar ju om länge som vi har pratat om. Ni har i eran bunt papper så har ni ju de här punkterna som jag använder. En del har hittat det ser jag, andra kanske inte har hittat det. Jag har skrivit så här, anhörig närstående, ökad sammanhållning, ökad distans. När man läser veckotidningar och annat så står det väldigt ofta om hur fantastiskt, när jag blev sjuk så kom vi varandra så nära och det blev så väldigt bra. Det stämmer inte alltid. Vi vet till exempel att i vissa diagnosgrupper så kan det ända upp till 40% kan separera. Så det sätter igång väldigt, väldigt mycket. Och det beror ju förstås på hur hade vi,
Om vi då tar relationer mellan man, hustru eller parförhållande på något sätt. Om vi tar den relationen. Hur hade vi det när sjukdomen kom? Hur var det just då? Här är min relationspyramid. Jag vet inte om ni håller med mig. Men jag tycker att det här är ett exempel på ett parförhållande. Nu är det ju massa olika relationer och ni är massa närstående på olika sätt. Men om vi börjar att fundera på det där med parförhållande. Det här kan ju läggas över på föräldrar och barn. Kan användas på samma sätt. Men det här, hur hade ni det när sjukdomen bröt ut? Jag tillhör de som tycker att ett bra parförhållande rör sig i det fältet. Jag vet inte om ni håller med mig. Jag tror inte på det här med symbios. Ni vet det där att och vi tänker alltid precis likadant. Och vi har samma smak och vi tycker vi är så lika. Och vi har samma träningsoverall på sommaren. Symbios brukar betyda att en har gett upp sitt liv helt och hållet och den andra bestämmer. Det kan vara den ena eller den andra, men det brukar vara så. Eller vad tycker ni? Men däremot att ett bra parförhållande rör sig i det här fältet. Oftast har man kanske en god närhet, men långa perioder kan man ju också leva i det här med parallellt liv, eller hur? Inte minst när barna är små, eller jag byter jobb, eller vi ska flytta, eller vi håller på. Ofta så är det ju parallellt liv, för det gäller ju att bara hänga på. Men då gäller det, har vi levt parallellt liv länge, så gäller att söka sig tillbaka, eller hur? Till det här med djupgemenskapen. För den behöver vi, du och jag, Puttelutte. Den behöver vi, verkligen, verkligen, för att fylla på. Har man levt parallellt liv länge, då är det ju risk med det här med avstånd och flykt. Det är ju risk att någon åker på konferens till Stockholm och träffar någon som förstår mig precis. Så det gäller alltså att vara medveten om var befinner vi oss. Och då är en liten samvetsfråga till er. Var befann ni er när diagnosen var ett faktum? Var befann ni er? Ni behöver inte svara. Det var ingen som räckte upp handen. Nej. Men det här kan föras över också. Vi ska återkomma till det. Men det kan ju föras över också. Det behöver inte bara vara parförhållande. Utan det kan vara föräldrar och barn. Och det kan vara släkten överhuvudtaget. För man har ju olika närhet, olika perioder. Det finns ju saker och ting som händer i livet. Som gör att det sätts igång. Och i långa perioder kan vi studera på olika håll. Och det kan vara mycket som händer. Som gör att det inte är så nära. Men det är större chans att vi tar hand om varandra och finns nära varandra och kan öka på den här närheten om vi befann oss i en god situation när diagnosen var ett faktum. Det är större chans, större möjlighet. Vad händer då när diagnosen är ett faktum? Jag har skrivit olika krisreaktioner, olika tempo i krisreaktionen, kvinnligt, manligt, olika sätt. Vad händer? Det är klart, det handlar ju väldigt mycket om, kommer diagnosen som en blixt från klar himmel, jag tänker på stroke eller någonting sådant, eller det här är någonting som har kommit krypande och blivit mer och mer under många år. Men ofta så har vi ju olika krisreaktioner. En del av oss blir förtvivlade, gråter. Det händer massa olika saker, känslomässiga saker direkt. Och en del lägger locket på väldigt effektivt. Vi har ju ett term bortträngning och annat, eller hur? Och man kan ju lägga locket på väldigt, väldigt länge. Det är inte ovanligt. Och ibland kan det vara bra, för ibland handlar det ju bara om att vi måste ju faktiskt överleva. Vi måste ju fortsätta vårt liv på något sätt mitt upp i alltihopa.
Oftast är det ju så att vi är olika. Den ena reagerar väldigt starkt med väldigt mycket reaktioner och den andra är den som mer eller mindre lägger locket på. Och det är väl ett rätt bra sätt, eller hur? Då kan man ändå få det till att fungera. Jag har skrivit olika tempo i krisreaktionerna. En del reagerar direkt, pang boom som jag sa, och reagerar väldigt starkt. En del kan det vara så att reaktionen kommer när det blir något ytterligare försämring eller någonting annat. Nu är det rullstol som gäller. Nu är det det som gäller. Nu måste vi ha avlastning eller vad det kan vara för någonting. När det händer någonting ytterligare, då kommer reaktionerna. När man har lagt locket på kanske under långa perioder. Och det kan ta lång tid. Just nu har jag kontakt med en man. När han var 9 år gammal så dog hans mamma. Och då var det 3 killar och pappa kvar. Och de var, som jag, uppfostrade i bohuslänsk anda. Bohuslänsk anda innebär att man inte visar några reaktioner alls helst. Så att de la ju locket på. Nu är han 45 år eller någonting sådant. Och nu var hans eget barn 9 år och ramlade och slog sig härom sistens. Och då kom reaktionerna. Då kom hans förtvivlan som egentligen hade legat undan gömt väldigt, väldigt länge. Så de här reaktionerna kan komma när man minst anar. Och oftast är det någonting annat. Det är inte säkert det liknar, men ofta liknar det. Så det kan vara någonting sådant. Kvinnligt och manligt sätt att reagera. Ska man vara fräck så klart att det är ju... Får man prata om kvinnligt och manligt idag? Om jag gör det lite försiktigt kanske? Ja, så jag inte blir halshuggen här. Jag tänker på de gamla gubbarna jag träffade under mina 14 år på lasarettet i Borås. Snälla gamla farbröder som låg där och strax skulle dö. Och jag frågade, hur har du klarat av svårigheter i livet tidigare? Var det många som tittade på mig och sa, jo Björklund, det ska jag berätta för honom. Jag har tackat Gud för huggekubben många gånger. Det var den som var krisstället, eller hur? Var livet bedrövligt gick han ut och högg ved. Så det finns olika och det kan vi se liknande mönster. Inte minst när det gäller unga män idag så ser vi ungefär samma mönster. Men det händer mycket. Det handlar ju väldigt mycket om vad vi har med oss i bagaget. Om jag är kille, hurdan var min pappa? Vad visade han? För det handlar ju inte om vad föräldrarna säger till oss, eller hur? Utan det är ju deras föredömen. Jag tror att det här ligger grundlagt hos oss någonstans före 3, 4, 5, 6 års ålder tror jag det ligger. För de barna känner jag av, eller hur? De är ju så förunderliga. Jag har 4 barn och ibland undrar man ju om de är födda i samma släkt. I samma familj, det kan man ju verkligen undra. Det kan vara väldigt, väldigt olika. Och det är klart det är olika också. Är jag äldst eller är jag yngst eller vem är jag? Vilket kön har jag och så vidare. Och vi har med oss väldigt mycket i bagaget. Tidigt. Det skulle ju vara underbart om de gjorde som vi sa. Och inte tog efter. Det finns ju ett och annat som man hade önskat. Olika grad av öppenhet. Öppenhet med egna tankar och känslor. Jag sa, det handlar mycket om vad man har med sig i bagaget där. Jag berättar att jag kommer från Bohuslän och i den bohuslänska traditionen så där lägger man locket på. Och där är det kvinnorna som också lägger locket på. Inte bara männen. För kvinnorna gällde ju alltså när fiskeflottan kom hem. Så var det inte ovanligt när de hade fiskat långa uppe vid Lofoten. Det var inte ovanligt att det fattades någon. Kvinnorna lärde sig tidigt att det hänger på oss. Här gäller det att ha det som jag kallar för manligt beteende. Jag har aldrig hört min mamma och pappa riktigt så där prata kärleksfullt med varandra. Långt upp i åren trodde jag att jag hade kommit till genom insemination. För man visade inte. Men det fanns där någonstans under ytan
Och det var väldigt hårt fastknutet. Det fanns en gemenskap som var väldigt hård, men man visade inte. För det skulle man inte göra. Min mammas grundregel som hon hade med sig i bagaget, den som var viktigare än 10 Guds bud, även om de var väldigt viktiga, så den allra viktigaste var frågan: vad ska folk säga? Men det har ni aldrig haft bekymmer med i Skåne, har jag förstått. Det är ju detta som har med självkänsla och sånt att göra, eller hur? Som styr väldigt mycket vårt beteende och vad vi har med oss i bagaget. Vad ska folk säga? Tidigare erfarenheter av egna kriser. Tidigare erfarenheter av sjukvård. Det låter hemskt att säga så, men det är ju faktiskt en fördel att ha haft lite erfarenheter. När någonting sånt här allvarligt inträffar, så är det faktiskt väldigt bra om vi har gått igenom någonting av något slag. Observera, gått igenom. Det vill säga kommit över på andra sidan. För på något underligt sätt finns det som en resurs då. Fixade jag det den gången, så kommer jag fixa det här också. Det finns där som en erfarenhet, som en hjälp. Man ska inte önska människor svårigheter i livet, men när det nu har kommit så finns det som en hjälp. Och man vet lite grann hur man ska bete sig. Man vet vad som händer lite grann på vägen. Och man vet också vad man vågar fråga och inte fråga sjukvården och sådant. Man har en resurs på många olika sätt. Det finns ju folk idag som man brukar säga, de har åkt igenom livet på en räkmacka. Det finns ju en del som är väldigt förskonad. Och det är klart, då blir det väldigt svårt. När man plötsligt sitter där och inte vet och inte har någon gång varit riktigt, riktigt drabbad. Jag har skrivit döljer sina reaktioner, sina känslor. Det här att man vill vara föredömen, man vill visa hur duktig man är eller hur man ska vara. Vill snabbt normalisera livet. Skämtar bort, eller det jag kallar för idiottröstning. Det där att, ja men alltså lite grann får man ju räkna med här i livet. Skärp till dig nu så hittar vi på något kul. Man hittar på massor och försöker skämta bort, kallar jag det för. Men, och då pratar jag inte om humor, för det är någonting annat. Men man försöker liksom få undan det på det. Olika behov av stöd och att få prata med andra. Det var det som var så skönt här, för det som man hör hela tiden, det är ju att det är så gott att få prata med andra som har samma erfarenhet. För folk begriper inte. Det är så svårt att man hela tiden ska behöva förklara. Och det slipper man ju då om man får träffa andra med samma erfarenhet. Detta underlättar ju, och det är ju detta som folk frågar efter. Och det är därför man har samtalsgrupper inom Neuroförbundet och inom de lokala enheterna. Därför att då får man träffa andra. Och det är både psykologiskt, men det är också en massa praktiskt som kommer upp. Hur gjorde ni då? Ja, så gjorde ni det. Ja, vi gjorde så. Och så delar man och får med sig massa på det sättet. Det handlar om det jag sa förut. Är det här väntat? Är det oväntat? Fanns det föraningar? Ju hastigare någonting inträffar, det sa jag ju också. Men ju hastigare någonting inträffar, desto svårare är det psykologiskt att handskas med det. Får man lite tid till förberedelse bara, så är det ändå någon hjälp. Någonting som gör nytta. Förhållande tidigare, olösta konflikter. Jag pratade om parförhållande och sånt innan. Men det här handlar ju också om, ska vi säga, vänskapskretsen och inte minst jag och mina syskon. Jag som vuxen person och mina syskon.
Det skulle ju vara underbart att om jag nu inte är enda barn utan vi är några syskon, det skulle ju vara underbart om man drog åt samma håll. Men det är inte självklart. Jag har nu den senaste veckan suttit med 3-4 stycken som har pratat om det där att de inte, ja, inte får någon förståelse. Eller det där att jag är nummer 2-3 i syskonskaran. Och min stora syster, hon ska bestämma allting, tror hon. Det är inte ovanligt. Stora systrar är jättebra. De älskas på arbetsplatser. För de tar ansvar för både det de ska och det de inte ska. Det är de som håller reda på när folk fyller år och de ringer och säger glöm inte att gratulera. Och de håller reda på väldigt mycket. Men de kan också lägga sig i sånt de inte har med att göra. De kan lägga sig i och komma med sånt där. Nu säger jag bara det att nästa gång du går till doktorn så ska du säga till så här. De kan diktera och tro att det är de som vet bäst i alla lägen. Det är gott med syskon om det fungerar. Men det är inte alltid, och det är inte säkert man bor i närheten. Idag är ju folk utspridda över halva jordklotet, eller hur? Även släkt och familjer. Redan för några veckor sedan så började mina patienter att prata om, ursäkta mitt uttryck, och så kommer den jävla julen. Det är inte bara rosenrött, det är inte bara tomteluver och Lucia. Det händer mycket i släkten och familjen. Många säger att det bästa vore om man kunde åka bort, säger en hel del. Men man åker ju inte bort ifrån bekymrerna. Utan det finns ju där ändå. Men det allra bästa egentligen det är ju att se till att allting är bra när det är bra. För då har man det lite lättare när det inte är bra. Så det är ju det bästa. Försöka hålla. Man behöver inte älska alla. Man behöver inte älska varken sin svärmor eller svärfar eller någon. Men man ska ju försöka ha så goda relationer det går. För att sen kunna använda dem, höll jag på att säga, när någonting händer. Är ni med mig? För det här är inte enkelt, det här med släkten och familjen. Både uppåt och neråt och framåt. Det handlar både om den äldre generationen eller den yngre eller mina syskon. Det här är inte enkelt. Och det börjar väldigt, väldigt tidigt. Sista perioden nu så har jag jobbat rätt mycket med mor- och farföräldrar som har barnbarn som har fått cancer. Och de är ju dubbelt drabbade, det tänker man ju inte på. Men de har ju både sitt barnbarn som är svårt sjuk, men de har också sitt barn som har ett barn som är svårt sjukt. Och och där hänger det väldigt mycket på vilka relationer man har haft. Om man får lov att vara mormor och morfar eller farmor och farfar när sånt här händer. Så det bästa är att se till att man har goda relationer när allting är bra. För annars kanske man inte har det sen. Men folk är kloka oftast. Använd den hjälpen som finns. Man kan gå till familjerådgivning. Man kan gå och prata med någon kurator som hjälper och kan brygga över när det är någonting. Så att man kommer vidare. Vem är jag i rangskalan? Det är ju det där med storebror och lilla syster eller vad man är. Det finns ju också, det är hemskt att säga så, men det är ju så i släkten att den ena har lite större värde än den andra. Det får man ju inte säga högt sånt här, men det finns ju outtalat. Det är ju inte sånt man säger, men det finns ju där bara. Så det beror ju på precis vem är jag i det gänget där. Så. Jag har skrivit här möjligheten att själv göra en insats. Det kan ju vara så att jag inte har möjlighet därför att jag bor på annat håll eller någonting sånt. Jag är anhörig eller jag är närstående men jag kan inte riktigt finnas med ändå. Man kan uppleva sig bortglömda. Och det är ju så att ibland är det ju så att anhöriga glöms ju bort genom att få dålig information.
eller överhuvudtaget bara försvinna. Jag har skrivit kan försvinna, bli osynliga. Och ibland handlar ju helt enkelt om att man är inte van vid att ta plats. Det här med självkänsla och självförtroende. Är det någon gång man skulle behöva ha det, så är det ju just när det är någon nära mig som jag känner ett stort ansvar för, som är svårt sjuk. Det skulle vara mycket lättare om jag hade en bra och rejäl självkänsla. Det kan vara tvärtom. Som anhörig, jag kan ta över, bli påträngande, den som vet bäst. De där är nästan jobbigast, eller? Är det bara jag som tycker det? Det är olika förmåga. En del har en god förmåga att ta plats och vara trygg och god och fin. Och en del vågar inte. Det kan bli för mycket, skriver jag. Det handlar om viljan och förmågan att kunna ta ansvar och kunna finnas där när någonting händer. Hur vårdpersonalen hanterar den, det hörde vi här också. Anhöriga som skulle vilja ha lite mer information, som skulle bli uppmärksammade på ett olika sätt. Och när man har frågat anhöriga i olika sammanhang, så är det en del som upplever att de blir sidosteppade, eller man ska säga. Det är precis som att de inte finns ibland. Vi är olika, jag har skrivit, vill söka alternativa vägar för vård. Möjlighet att möta andra i samma situation. Och det handlar väldigt mycket om vilken grundinställning jag har till livet. Är livet positivt eller är det negativt? Där är vi också olika och har med oss oftast ifrån barndomen det där. Är livet någonting gott? Någonting som är förhoppningsfullt? Och då har jag det som en resurs också. Eller är jag tvärtom den som alltid tror det värsta? Någon säger, har du sett vilket fint väder det är idag? Ja, idag ja. Det handlar väldigt mycket om vad vi har med oss, vad vi tänker. De här inre resurserna betyder väldigt, väldigt mycket. Ja, det är väl samma, ser enbart negativt eller positivt. Och en del som nästan kan bli förlamade när de plötsligt ser, jag har skrivit här, som ser nu livets mörka sidor som man inte har tänkt så mycket förut. Livet har bara rullat på och varit något positivt och bra. Man har inte funderat så mycket omkring det överhuvudtaget. Men nu plötsligt står man där. Vad betyder det här? Hur mycket behöver jag förändra? Kommer jag att kunna leva det liv som jag hade tänkt jag skulle leva? Eller vad är det? Nu är min fråga till dig. Nu är min fråga till er. Vad utav det här jag har tagit upp nu känner ni igen? Vad utav det här känner ni igen? Jag har ju det på pappret där också. Men vad känner ni igen utav det här? Var det någonting som verkar vettigt? Var det någonting som inte var fullt så vettigt? Ta och prata med varandra. 2, 3, 4 minuter får ni, inte mer. Så det måste gå snabbt här. Varsågoda. Ja. Vi är lite drygt 30 personer här inne i rummet. Och det är 39 stycken som tittar på oss på tv just nu. Mm. Så nu gäller det att ni ser snygga ut bakifrån, ni andra. Ja, ja, ja. Nej, men visst är det roligt att det finns... Så vi är alltså ungefär 80 personer. Ja. Men någon tanke, fråga, fundering? Var det någonting som ni reagerar på? Något positivt eller negativt? Mm. Bra. Jo, jag tänker på det att man har egna erfarenheter av kriser. Ja. Jag har det av väldigt svår sorg med man och jag delar. Mm. Och när jag fick veta att han hade ALS,
det blev en jättechock för mig. För jag var inte inne på att det var den sjukdomen. Men då känner jag igen alla de här stegen i en sorgprocess. Mm. Att jag kom igenom det. Mm. Men det är ett arbete hela tiden. Det är ju därför man pratar om krisarbete och sorgearbete. Och, för det är ju en typ av sorgearbete. Alltså det här, den personen som jag gifte mig med eller flyttade samman med, den personen finns inte längre. Och är det dessutom en sådan sjukdom som ALS, så vet man ju att den här personen kommer ju att troligen förändras mer och mer. Mm. Troligen. Ja, förmågorna försvinner med, ja. Förtvinar i muskler, ja. Ja. Men en sak till vill jag ta upp här, ja. Som jag, varför jag är här bland annat, det är att jag längtar efter stöd av anhöriggrupper. Ja. För jag har egen erfarenhet och tillhört SPES. Ja. Och varit själv aktiv och lett grupp. För det är så värdefullt att vara med andra med samma upplevelse och erfarenhet. Ja. Man behöver, där är man trygg. Precis, just det här att, ja, som jag sa, som många säger, nämligen att man behöver inte förklara. Nej. Och man kan vara sig själv, därför man sitter där med samma klump i magen. Där kunde jag hitta känslan att bli glad och arg igen. Ja. Ja, inte minst att bli arg är viktigt. Det är viktigt. Ja, det ska jag återkomma till lite grann sedan. Vidare. Ja, ja, ja. Någon annan tanke, fundering? Ja. Ska vi ta micken för säkerhets skull? Ja. Ja, det är ju vanligt att prata en sån här. Ja. Det är ju lite grann samma där med det här med de här grupperna. Jag personligen kände när min man som åt här och läs och även fick pannlobsdemens, vilket är en förfärlig kombination. Mm. Mm. Att jag orkade inte med att vara med i en anhöriggrupp. För att det var för mycket av detsamma. Mm. Men nu, när jag är ensam, ja. Har jag ett jättestort behov. Mm. Mm. Att vara med i sådana här sammanhang. Mm. Visst är det spännande hur, dels hur olika vi är. Mm. Det är, men också att behoven växlar. Och de kan växla under sjukdomsförloppet också. En period kan man ha jättemycket behov. Och sen ett annan period, nej, jag vill vara i fred. Så det varierar. Ja, bara en kort kommentar. Neuro Malmö och Lundabygden har ALS-grupp och du får gärna ta tag i mig efteråt. Vi har en kontaktperson i Lundabygden som själv har mist sin son i ALS. Så ta gärna kontakt med mig. Mm. Då vet ni att det finns. Då vet jag att det finns, och det gäller även ni som lyssnar. Så finns det, finns en ALS-grupp speciellt. Ja. Ingen annan fråga, fundering? Ja? Jag skulle bara fråga om man är i, men ens man är på rehab och det kommer att han ska komma hem och man känner detta kommer inte att gå. Och då kommer de här myndighetspersonerna och sitter. Vill du hem? Ja. Vill du hem, Oskar? Ja. Och det känner jag som en kniv. Det kommer inte att funka. Va? För nu har det hänt två gånger att min man har ramlat ihop. Och han har Parkinson. Och det är min dotter här. Och vi har fått åka hem två gånger från Spanien när det har hänt. Men han har sån livsgnista. Han kommer bli helt förtvivlad. Och då känner jag kniv i ryggen. Ska jag säga nu nästa gång att jag tror det blir jobbet med allt det här som vi ska ha hjälp till. Alltså, vad säger du om det? Ska jag säga att vi så säger hon sköterskan där på hemmet. Pröva så kommer han hit igen om en månad. Alltså det här är en jättesvår fråga. Som tur är så har vi Magnus här idag. Han löser det här sen. Men han måste ju få komma hem, klart. Det förstår jag ju. Ja, det, alltså detta, det är så individuellt, men det är ju också så, just det här dilemmat att biståndsbedömarna
de vill ju, eller de försöker ju att alltid lyssna till den personen som har sjukdomen eller handikappet. Och då kan man ju känna sig väldigt, väldigt dålig när man sitter bredvid och har kunskap. Precis till exempel här att det här kommer inte att gå. Jag vet det. Även om vi får hur mycket hjälp som helst så kommer det inte att gå. För vi får inte hjälp dygnet runt. Det finns många olika anledningar. Så ja, det... men vi får väl se hur det är. Ja, men du tar det med Magnus sen. Det är han som ska föreläsa sen om det här med lagliga rättigheter och möjligheter och allting sånt. Ja, men vem vill inte komma hem? Men det ska ju fungera för den som finns hemma. Jag har suttit med anhöriggrupper där folk har sagt att ja, men kommer han hem så flyttar jag hemifrån för det är väl enda chansen att få ordning på det. Alltså det är inte lätt. Därför att det är så många olika tankar om vem som ska bestämma. Så det här med bistånd och sånt där, det, jag är tacksam att jag inte har med det att göra. Måste jag säga, verkligen. Är det rundgång i den micken? Ja, problemet var ju det här att någon är inne på något på rehab och ska hem. Eller i alla fall ska från rehab. Och så sitter man där med biståndsbedömaren och biståndsbedömaren frågar den sjuke, du vill väl hem? Och så sitter man som anhörig bredvid och vet att det här kommer med stor sannolikhet inte att gå. Därför att jag orkar inte, jag är själv sjuk och gammal och vi, även om de säger att vi får hjälp så vet man att det inte är dygnet runt när vi skulle behöva. Så det är grundfrågan och det är en jättesvår fråga. Och så jag bara önskar er av hjärtat lycka till. Och det är man, ibland får man ju pröva olika vägar. Både vara tuff och vara tvärt emot ibland. Nu gör vi en paus. Är det någon som vill ha en smörgås? Nu börjar vi. Så säger vi då välkommen tillbaka till de som lyssnar på oss på nätet. Och nu ska vi fortsätta. Vi har pratat lite grann om vem är närstående, vem är anhörig. Vi har pratat lite grann om reaktioner som kan hända. Och nu är vi framme vid nästa del som heter hur behåller jag glädjen och uthålligheten? Och det är alltså då jag som anhörig, jag som närstående. Hur kan jag behålla glädjen och uthålligheten? Eller på ren svenska, hur står man ut i längden? För det är ju så att vissa sjukdomar så kan förloppet gå väldigt fort. Och vissa sjukdomar så är det gradvis, sakta och sakta gradvis regrediering. Som kan ta många, många, många år. Och då ska jag behålla glädjen och uthålligheten som jag säger under hela denna tiden. Och det handlar väldigt mycket om till exempel det här med personligheten. Jag har redan pratat om det här med självkänsla och självförtroende som betyder väldigt mycket. Har jag en god självkänsla, ett gott självförtroende så klarar jag av väldigt mycket mer för på något sätt jag vet att folk lyssnar på mig. Har man god självkänsla så på något sätt så lyssnar folk bättre på en också. Det är på något sätt som att man kan ta plats på ett helt annat sätt. Har man dålig självkänsla så är det ju mer den där typen, ni vet, när man smyger in. Så det påverkar. Man skulle säga att sånt ska väl inte behöva påverka. Men det är ju faktiskt så att hur vi själva har det med vår känsla av att det här jag säger är viktigt och att jag är viktig. Att det faktiskt betyder väldigt, väldigt mycket. Så då, bra självkänsla, bra självförtroende är sånt som vi får, som ger oss en resurs. Och det är faktiskt så att man kan jobba, har man en dålig självkänsla så kan man jobba med den. Dels kan man få hjälp, man går till en terapeut eller någon sådan. Dels kan man köpa de här självhjälpsböckerna som finns som hjälper mig att förstå. Den viktigaste biten, den första biten är att förstå varför har jag dålig självkänsla och dålig självförtroende. Och har man väl kommit underfund med det, sen kan man jobba vidare på att bygga upp självkänslan och självförtroendet. Så jag har många patienter som kommer just av den anledningen.
just av den anledningen. Och ett litet knep, jag brukar ge patienterna som kommer till mig, första gången så får de en liten bok. Jag kallar det för en Kina-bok, ni vet som det är med bara rader i. Och så får de den lilla boken och säger att till nästa gång du kommer så ska du skriva upp en sak varje dag som du har gjort som du är stolt och glad över. En sak. Det värsta är att har man väldigt dålig självkänsla, dålig självförtroende, kommer man inte på något. Inte ens gång att man har vaknat och gått upp. Nästa vecka får de i uppgift att skriva upp två saker som de har varit bra, som de är stolta över. Och nästa vecka tre, och så får de hålla på med det. För det handlar väldigt mycket om var man lägger fokus. Tittar man efter, det är typiskt mig. Eller tittar man på, ja men det blir ju riktigt bra. Det handlar väldigt mycket om, börjar jag leta efter det jag är bra på, så ser jag att jag faktiskt är bra på rätt mycket. Så det är väldigt mycket vilken fokus, och det är det som det gäller att jobba på. Sen finns det andra tekniker och andra vägar också, men se till att behåll den goda självkänslan du har och se till att du får en bättre självkänsla. För det behöver man mitt upp i alltihopa, när man nästan inte orkar. Det andra jag har skrivit här, det är humor. Att ha humor betyder väldigt, väldigt mycket. Jag pratade med en för några veckor sedan hon höll på. Hon hjälpte sin man att få på byxorna och sa, när hon väl hade fått upp byxorna så var de bak och fram. Hon sa att jag visste inte, ska vi gråta eller vad ska vi göra? För mycket möda och mycket besvär. Och så var de fram och bak på. Och då har man ju två val. Alltså antingen så blir man jättearg och jätteledsen. Eller också får man skratta åt eländet. Och sa att jag är så tacksam att vi har humor. Får jag berätta en sån där Göteborgshistoria? Kalle och Attur har varit ute och var lite runda under fötterna. Vet ni vad det är här i Skåne? Man är lite rund under fötterna. Och så var de på väg hem. Och så ramlar Kalle och blir liggande där i rännstenen. Och Attur tittar på honom och säger, du, jag klarar inte av att dra upp dig, men jag kan lägga mig bredvid. Det är väl en god historia. Ja, det handlar om anhörig och närstående. Anhörig och närstående. Om inte annat kan jag lägga mig bredvid en stund. Ja. Nej, men humor är viktigt. Humor är jätteviktigt att kunna skratta åt eländet. För att det är nog tråkigt ändå, ursäkta. Och det är så mycket som händer. Men just det där att kunna skratta åt det. Och det tredje är det här med kärleksfull. Det är viktigt att man behåller kärleken. I något sammanhang var jag ute och pratade. Det var det inte när vi var uppe i Göteborg, tror jag. Det var någon i alla fall som sa att för att hålla relationen levande. Så räcker det att man är kärleksfull en stund var ungefär. Alltså om det är galet oss emellan. Om du då är kärleksfull och satsar på kärleken. Så kan du dra igång oss. Nästa gång kan det vara jag som drar igång. Så att man får hjälpas åt att vara kärleksfull. För att hålla det hela levande. Och kärleksfull handlar ju inte bara om kärlek mellan man och kvinna. Utan det handlar om kärlek överhuvudtaget. Att på något sätt tro på varandra och uppmuntra varandra och visa omsorg om varandra. Jag har skrivit det här om motgångsintelligens och vinnarpersonlighet. För några år sedan pratade man rätt mycket om motgångsintelligens. Man pratade om det här med olika typer av intelligenser och även motgångsintelligens. Det finns en del människor. Vad heter hon? Kalla och några sådana här. Alltså, när allting går galet och de bryter sig och allt möjligt sånt där. Så har man ju två val. Antingen säger man, nu är det kört. Men så finns det en del som alltså ger sig katten på. Det här måste gå bara. Och det är ju det som är motgångsintelligens. Alltså kan jag inte vara bäst i tre steg så kan jag banne mig vara bäst att springa eller någonting annat. Eller curling eller någonting. Vad som helst. Men det här att inte ge sig. Utan jag måste.
Vinnarpersonligheter är vi olika också, eller hur? En del har, vad heter det, vinnarskalle brukar man prata om, va? Det där, en del ger sig katten på. Tvåa duger inte. Jag ska vara främst. Och det här att ha det här i sig, att jag, det ska gå. Det ska lyckas på något sätt. Allting sånt, det har man ju som en resurs. Sånt som hjälper en mitt upp i alltihopa. Det är ju inte säkert vi har det, men vi kan väl jobba åt det hållet i alla fall. Både och. Det här att inte låta sig slås ner. Jag tänker på den motgångsintelligensen. Det finns kanske någon väg att ta sig ur. Det där att vara lite påhittig på något sätt. Jag har skrivit så här, att inte ge sig. Ibland måste man ju faktiskt, man måste kämpa och inte ge sig. Och det gör ni ju varje dag, eller hur? För ni måste ju stå ut med rätt mycket. Men ibland måste man ju faktiskt också kunna ta emot hjälp. Det här att vi ska klara oss. Ja, men till vilket pris? Det kanske är bra om du som anhörig, du som närstående håller dig frisk. Så frisk det går i alla fall. Det blir alltid krämpor när sånt här händer. Ryggar och magar och allt möjligt sådant. Men ibland måste man ju faktiskt ta emot hjälp. Samtidigt i vissa lägen så får man inte ge sig. Ja, vi ska banne mig klara oss. Och det är ju sånt som kan förflytta berg. Åtminstone förflytta gubbar och kärringar. När man verkligen bestämmer sig för att det här måste gå. Jag har skrivit sluta drömma. Ibland måste vi acceptera situationen, eller hur? Nu är det ju faktiskt så här. Det är många som säger, ja men det borde inte, eller varför blev det så här, eller varför skulle det komma just nu? Och ja, det är jättebra att drömma, men ibland så måste man ju också acceptera hur det är. Jag tänker på när jag jobbade som diakon i församling i Borås, så var det en äldre dam som hon flera gånger jag pratade med henne, sa hon att ja, men det hade varit så roligt att komma och se hur det ser ut i mitt barndomshem och så där. Och en eftermiddag hade jag ledigt, så ringde jag henne och sa, nu åker vi och tittar hur det är i ditt hem. Ta med dig käppen och så åker vi. Och då sa hon att nej, sa hon. Alltså du förstår, man kan inte bara åka så här, men jag måste nog veta det 14 dagar i förväg i alla fall, för att det roliga är att gå och drömma. Och det kan ligga någonting i det. Ibland kan det vara drömmarna som är viktigare än själva det som händer. Det som händer, och så kan det ju vara när man åker på semester och sånt också. Förberedelserna är mycket roligare än när man väl kommer iväg. Och samtidigt får vi aldrig sluta drömma. Utan vi måste ha några drömmar fortfarande kvar. Någonting att hoppas på. Någonting som... Ja, det finns alltid någonting som vi skulle önska. Någonting som vi skulle hoppas på. På sikt acceptera situationen. Och det återkommer jag till. Det handlar väldigt mycket om det här med att vara nyfiken på livet. Ja, det jag sa för en del människor har ju det här i sig. Är du nyfiken på livet? Man vet inte vad som kan hända imorgon, eller hur? Och ibland handlar det om, man brukar säga att man får ta en dag i sänder. Men i de här lägena så kanske man får ta en timme i sänder. För att orka med. Kanske ibland inte ens gång det. 10 minuter i sänder. För att verkligen klara av det. Man kan inte ta för långa skov. För långa hopp. Men samtidigt, det här försök att behålla nyfikenheten på livet. Förhoppningarna och möjligheterna. Och det är rätt spännande nu, både på gott och ont, det som händer ute i världen och som händer i Sverige och överallt. Vi vet väldigt lite om vad som är på gång. Vi vet väldigt lite. Det här med luftföroreningar, och vi vet väldigt lite om regering och annat. Det är väl på många olika plan som det händer saker och ting, eller inte händer saker och ting.
som man skulle önska. Men att vara lite nyfiken. Att försöka hålla sig ajour. Åtminstone nyfiken i den lilla gruppen. Hur går det för barnbarna i skolan? Hur går det för barnbarna? Nu är det snart dags. Jag har ett antal barnbarn och nu är det väl dags att gå och titta på något Lucia-tåg eller någon kör eller någonting sånt där. Ännu har jag inte fått inbjudan till något sånt. Någon basar har jag fått inbjudan till om ett par veckor. Så. Men alltså det här att ha någonting att hoppas på. Att det finns någonting som är på gång. Och så har jag skrivit aggression och depression. Det är väldigt lätt när man blir tröttare och tröttare. Inte får sova en enda hel natt. Inte får vila utan hela tiden vara på helspänn. Det är väldigt lätt att man är på väg in i en depression. Eller i alla fall deppig som man brukar säga. Alltså livsglädjen går ner. Det blir väldigt lätt så. Men kan ni på något sätt så är det mycket bättre med aggression än depression. Det är bättre att bli förbannad. Ursäkta, jag säger det. Man kan bli förbannad på själva situationen. Man kan bli förbannad på sånt som har med saker och ting att göra. Och man får också faktiskt ibland bli arg på den sjuke. Man får det. Sen får man ju se till att bli glad igen. Men det här att inte vara rädd för aggressionen ger kraft. Genom att bli arg och inte ge sig och se till att liksom banne mig. Det ger kraft medan depressionen tar bort kraften. Depressionen gör att viljan att hoppas på livet framöver den liksom bara rinner iväg. Så kan ni på något sätt styra, så välj att bli arga istället. Det är inte så roligt för omgivningen alltid. Det är inte så roligt för varken sjukvården eller biståndsbedömare eller vad det nu är för någonting. Eller släkt och vänner. Men det är faktiskt mycket bättre. Det ger resultat på ett helt annat sätt. Jag har skrivit möjlighet att bearbeta. Både att jag har möjligheten på det sättet att jag har tid och ork. Men också att jag kanske får prata med andra eller någon annan. Kurator eller det här med att möta andra i samma situation. Just det där att bearbeta som vi säger. Att prata, gå igenom och kunna lämna ifrån sig en del av det som är jobbigt. En del tankar, en del funderingar. Vi behöver det. Alltså det finns många som säger att ska du hålla på och köta? Ja, jag behöver köta. Det är göteborgska, det betyder prata om. Så ni vet det. Ja. Men alltså det här vi behöver, därför att vår hjärna fungerar på det sättet att är det någonting som är krångligt och svårt som vi inte ser någon riktig utväg så. För varje gång vi pratar med någon annan om det, eller för varje gång vi skriver om det, eller vi bearbetar det på något. För varje gång så blir det lite klarare. Och det är därför som bearbetningen är så viktig. Och till slut så kan jag stoppa ihop det eller stoppa det i bakfickan. Men man behöver sånt som tar emot, sånt som är krångligt. Vi behöver prata om det. Annars kan det ta mycket kraft framöver. Jag har skrivit se möjligheter och inte bara se svårigheter. Och det går an att stå här och säga. Men det här att faktiskt medvetet jobba på det här att försöka hitta olika vägar. Alltså vi är ju olika. En del är väldigt påhittiga. En del är inte fullt så påhittiga. Och det är också sånt som vi har med oss väldigt ofta i bagaget. Jag tjatar om det där att väldigt ofta så blir vi som våra föräldrar. Så när man brukar fråga är du mest lik mamma eller mest lik pappa så brukar folk svara. Man brukar inte, sällan någon säger att jag inte lik någon. Utan de brukar säga att jag är nog lik pappa på det och mamma på det och sådär. De har sina tankar om det. Därför vi är olika. Ta vara på den där nyfikenheten. Det här och stirra inte bara på svårigheterna. Om det går. Om det går.
Det är okej att misslyckas ibland, eller? Är det det? Ja, tack och lov. Jag tror det är jätteviktigt. Det tillhör de mänskliga egenskaperna att misslyckas ibland. Det är viktigt att vi tillåter oss att bara konstatera denna gången gick det inte. Denna gången missade det. Om man inte gör större affär utav det. Det är väldigt lätt om man har dålig självkänsla. Ni vet det där att då är det ju ingen idé att försöka med något. Det är typiskt mig. Men det är så. Alla misslyckas vi med något i livet. Att fortsätta och försöka vara den där sociala personen. Jag pratade om att släkt och vänner ibland sorteras bort. Men du kanske kan hitta nya personer. Jag är väldigt glad och tacksam egentligen över att jag bor i Göteborg. För där är det fortfarande så där att man kan prata med folk på gatan. Det är jättebra. Man står där vid busshållplatsen eller spårvagnshållplatsen. Kan man alltid bara... Är den sen idag eller? Alltså det finns det där. Man kan alltid byta några ord. Och det här att vara en social person, det behöver inte vara så märkvärdigt. Men bara det här att byta några ord med någon. Och har du någon nära vän, vänta inte på att de ska ringa. Du kan väl ringa. Och det gäller att liksom... Se till att få kontakt med folk, för vi behöver det. Jag tror att vi människor, vi är inte gjorda för att vara solitärer. Utan vi är gjorda som sociala varelser, som gruppvarelser. Och egen tid och eget liv. Har du någon egen tid? Egentligen borde det tillhöra mänskliga rättigheterna. Men det är inte så enkelt när man är anhörig. Det är inte så enkelt när man är närstående. Men ibland kanske är det som man behöver slåss för. Vem kan komma och avlösa mig ett par timmar? Jag måste åtminstone få 2 timmar där jag kan få göra precis det jag vill. Är det någon som kan avlösa mig så jag får ett dygn i månaden som jag bara får göra det jag kan och vill? Det här att få egen tid. Bara veta det där att nu behöver jag inte ta ansvar för någonting just den här timman, det här dygnet. Det är värt jättemycket. Det är värt mycket, mycket, mycket för framtiden. För framtiden. Vi behöver ha uppmuntran från andra människor. Jag har skrivit det här att andra människor tror på mig. Det betyder väldigt mycket. Inte bara det här att de säger, jo men det klarar du. Då tänker man, det har du ingen aning om. Men det här att man, en klok uppmuntran. Inte någon sån där idiottröstning, utan en klok uppmuntran. Där man faktiskt, någon som säger att jag tycker du är fantastisk. Att du bara orkar, kan göra att man orkar lite till. Det här är någon som visar sin uppskattning, visar sin uppmuntran och att andra tror på mig. Det betyder mycket. Det kan vara familjen, det kan vara vänner har jag skrivit, men även vårdpersonal. Man märker, de behöver inte säga någonting utan man märker ju i beteendet hur de bemöter mig. Att om de med små medel så förstår man att de förstår och de vet. Och de tror på mig och tror på oss att det här ska bli bra. Jag har skrivit bemötandet rak och tydligt. Tänk om folk kunde vara raka och tydliga. Det är inte alltid, eller hur? Man skulle önska, för det skulle underlätta väldigt, väldigt mycket. Folk lindar in saker och ting eller de tror att man ska förana. Det här med gissningslekar förekommer inte så lite heller. Det här att de tror de säger halva meningar och så tror de man ska förstå resten. Och det är knepigt. Jag satt med ett par häromsistens där de hade inte så bra ihop kan man säga lite försiktigt. Och så frågade jag,
Men vad skulle du önska, frågade jag henne. Ja, tänk om han kommer någon överraskning någon gång. Jaha, sa jag. Vad skulle du vilja att han gjorde? Ja, men det kan jag inte komma med förslag på, för då blir det ju ingen överraskning. Det här, det är svårt. Det är svårt det där. Det är svårt det där. Men rakt och tydligt om det går. Det andra lovar, det håller de. Detta är faktiskt viktigt. Har de sagt att jag kommer på torsdag klockan 10, så måste de göra det också. För dels så har jag ställt in mig på det. Vi kanske har ordnat och ställt för att det ska bli bra. Oavsett om det är vården som kommer eller socialtjänsten eller det är vännerna. Det de lovar måste de stå för. Och kommer de inte eller vad det nu är för någonting, kan de inte fixa saker och ting, så får de faktiskt tala om det. För det ger en trygghet. Alltså, det är så mycket annat som är jobbigt så jag måste åtminstone lita på folk. Har jag för stora pretensioner? Nej. Jag har skrivit kunna kompromissa. Men också vara kompromisslös. Ibland måste vi kunna kompromissa, eller hur? För det är inte alltid som det blir som det blir. Och samtidigt så måste vissa saker ge jag mig inte på. Det ska vara så. Det är bra att kunna kompromissa. Men ibland så banne mig. Kontroll på ekonomin. Det är många som säger, ja men pengar ska väl inte påverka. Men det kan man säga när man har pengar. För det händer väldigt, väldigt mycket när någon blir sjuk. För de allra, allra flesta så påverkar det ekonomin i allra högsta grad. Och därför att ha kontroll på ekonomin så man vet hur man har det betyder jättemycket. Man behöver ibland lite extra resurser. Man behöver ha möjlighet att kunna göra saker och ting. Har ni fonder i Neuroförbundet som man kan söka? Det pratar du om sen. Han blinkade, han nickade inte, han blinkade. Ja. Men det betyder faktiskt rätt mycket att kunna få det där lilla extra. Jag har skrivit hennes nya kropp. Vän, ovän. Ta i, inte ta i. Det är ju faktiskt så att man kan faktiskt känna avsmak för den andres kropp. Det får man inte säga högt, jag vet det. Men det kan man faktiskt göra. En kvinna som jag satt och hon sa att jag tycker det är så hemskt. När han sitter och äter så rinner det alltid ur mungipan. Men hon var klurig den tanten. Hon sa, men jag har kommit på. Jag sätter mig på samma sidan bordet som han. Och inte mitt emot som vi har gjort i alla år förut. Ibland får man ju fixa till det på något sätt, eller hur? Men det är ju så. Det är ju så att det finns, de här sjukdomarna gör ju att det kan vara sådant som jag faktiskt tycker väldigt illa om. Jag kan vänja mig vid det och jag kan acceptera det på sikt. Men det finns saker och ting. Det här med att är jag vän eller är jag inte vän med den här nya personen? För det är ju både kroppen, nu pratar vi om kroppen, men det är också psykiskt, eller hur? Men kroppen, jag har skrivit ta i eller inte vilja ta i. Det är ju väldigt olika. En man jag pratade med, han sa ungefär så här att ibland så tittar jag på min fru och så tänker jag, tänk om vi kunde krypa ner och vara tillsammans som vi var förut. Ha riktigt god sex ihop en liten stund. Och så kom jag på att nej, nu är det dags att byta blöja. Det är alltså sådär, det är inte så enkelt, eller hur? Det är inte så enkelt. Men det finns, förhoppningarna kan finnas där. Och det är mycket bättre att prata om och bestämma sig för. Och inte låtsas som att allting är så bra. Så. Det är mycket bättre att vara rak och tydlig och veta vad man tänker och tycker. Hans och hennes nya psyke. När det gäller neurologiska sjukdomar så händer ju oftast väldigt mycket. Du pratar om pannlobsdemens.
Och det finns ju sjukdomar som gör att personen inte är samma person längre. Det är en helt annan människa. Den här personen har jag definitivt aldrig flyttat ihop med. Men det är förändringar som är så stora och så besvärliga. Som är så väldigt genomgripande. Så att, och då, detta är något, det är verkligen något att bearbeta och något att jobba med. Kan jag stå ut med det här? Det är bra om man då kan förstå varför det har blivit som det har blivit. Det här att ha en kunskap om hur en kropp, hur en människa fungerar. Att vara lite insatt i så man förstår den här konstiga apparaten. Jag har skrivit om helhetssyn, det där att vi människor har väldigt många olika delar i oss. Det där med kropp, psyke, socialt och existentiellt. Det är väldigt skönt om det praktiska fungerar. Eller att man kan lita på att det fungerar. Inte så att de ska komma varje morgon klockan 10 eller det ska komma någon då på varje fredag eller vad det nu är för någonting. Om man inte kan lita på det, det gör att då får man ont i magen utav det. Det är alltid bra att få förklarat före. Så jag har skrivit, är detta en ny chans? Göra bokslut, något börjar. Vad menar jag med det? Jo, det handlar väldigt mycket om, som någon sa, det handlar inte om hur man har det, utan hur man tar det. Det handlar inte om hur man har det, utan hur man tar det. Det här att det är ju faktiskt så att livet har blivit väldigt, väldigt annorlunda. Men det behöver inte vara sämre för det. Och det behöver inte bli sämre för det på sikt. Därför att livet är annorlunda. Och vi kan ha mycket funderingar omkring det hela. Man kan göra bokslut, men det är också någonting som börjar något nytt. En ny situation som vi har hamnat i. Nu är vi tillbaka där ungefär som vi var förra gången. Nu kommer frågan. Vad kände ni igen? Vad tyckte ni var vettigt? Vad tyckte ni var ovettigt? 3-4 minuter, mer får ni inte på er. Prata med varandra, varsågoda. Full fart! Jag frågade just nu om det kommer några frågor på sms eller på mail. Men det gör det inte, men däremot säger de att det är intressant och det är spännande och sånt där. Men det är ingen fråga direkt. Men ni som sitter här, är det någonting ni tänkte på? Var det något som var bra? Var det något som var dåligt? Var det något ni reagerade på? Varsågoda! Jag tänkte bara säga, det kommer i mick. Säga något som kanske kan vara lite positivt även på att man blir sjuk. Jag heter Inge och min fru har Parkinson. Ja. Hon har haft i 7 år då. Men hon brukar säga till mig ibland att livet har blivit mycket bättre sen jag fick Parkinson. Ja. Vad menar hon? Jag menar på att hon har träffat mycket mer nya vänner och får åka på många resor tillsammans med andra om styrelseuppdrag och sånt och se världen på ett annat sätt. Så att det behöver ju inte vara sämre. Nej, det är det här. Det är lite som du sa det, hur man tar det. Precis, det är något nytt kan börja eller något nytt börja, för det är ju så. Så det är bra du säger, tack så jättemycket. Ja. Någon annan tanke, fundering? Vad försynta ni är. Ja. Det kommer, micken kommer alldeles strax här bara. Så. Ja. Det är en typ av stöd man behöver från sin omgivning. Upplevde jag att otroligt många människor tänker på en, ringer och säger saker och allt sånt där. Och det är fantastiskt stöd. Men det stöd som jag ibland kände att jag kunde skrika högt för, det är att någon hade sagt att de ville hjälpa mig med sina händer. Och faktiskt kom jag hem och säger, nu sitter jag här med Mats i 2 timmar. Och så går det inte att gå. Ja. Det fanns i min station inte lika mycket av. Men det är kanske ganska vanligt att den typen av hjälp är svårare att få.
och som är så otroligt värdefullt för att få en liten stund att andas ut och att inte vara så nära och oroa sig. Tyvärr är det ju så att människor är väldigt rädda, väldigt, väldigt osäkra. Så att det är därför som det oftast blir det. Alltså de skulle gärna vilja, men de vågar inte riktigt. För tänk om det händer något när jag är där. Ja. Och så det är det som oftast är anledningen. Men de kan väl komma med 3 matportioner lagom för 3 dagar. Och samtidigt sitta och stanna en timme. Alltså det finns ju många olika vägar, mycket man kan göra. Många fler skulle kunna ställa upp, precis på det sättet som du säger. Så kommer och säger, du, var det inte något du behöver handla? Eller kan inte du bara gå ut? Eller kan jag ta med honom och gå ut så kan du gå och lägga dig en stund? Eller någonting så. Det är det man skulle önska. Men jag tror att oftast beror det på att folk är rädda. Är inte rädda kanske, men osäkra. Man är inte van vid. Alltså vi... Förr i tiden var man ju van vid att vårda sjuka människor hemma. Så går vi 100 år tillbaka så låg ju mormor hemma. Och så vidare. Utan man är ovan idag. Man är ovan vid allt. Man vet inte hur man ska torka folk i rumpan. Nej, men alltså det är ren svenska. Man är ovan. Man är ovan. Nej, ja. Tore Brynolf, Helsingborg. Jag tycker att det har varit bra överlag. Det är inte bara som jag säger för att smöra, utan jag har väckt en del tankar. Ja. Men när vi sitter här och pratar så ställer vi krav på att folk borde göra detta. Då vill jag gärna säga så här, ta fram spegeln och titta själv. Innan det här inträffar för oss själva, var vi de där aktiva som ringde på grannen som hjälpte Svea? Jag tror inte, så att det är lätt att vi... Det var krav på att Anna borde gjort det vi aldrig har gjort. Men vi önskar att du skulle göra det mot oss. Då borde jag ha bättre begrepp än vad jag har. Egentligen. Ja. Ja, nej, men det är riktigt. Det är svårt. Ja, ja. Vi behöver hålla spegeln ibland där. Då slutar vi med... Jag har skrivit så här, att acceptera. Jag har skrivit så här... Det här är en lång process att acceptera, men vi måste. Jag skriver så här. Acceptera mig själv med allt vad jag är och har. Jag är okej, även om jag inte är perfekt. Jag måste acceptera den andra med allt vad hon är och har. Jag måste acceptera att det här faktiskt existerar. Att nu är det så här och inga förbehåll att inte få vara så eller så. Att det som hänt är uthärdligt även om det är fruktansvärt tråkigt. Acceptera att osäkerhet och besvikelser tillhör ett normalt liv. Att livet inte är rättvist, eller hur? Livet är inte rättvist. Att vi är beroende av varandra och andra. Och att man inte kan ställa krav på verkligheten eller andra människor att de ska vara annorlunda. Och... att man inte behöver tycka om sånt som man ogillar. Det är många olika punkter som vi behöver acceptera. Och det är en lång process att komma dit. Men vi får jobba med det. Vi får jobba på det. Tack för idag. Tack. Livliga diskussioner. Vi ska ta och gå in på kvällens sista programpunkt kan man väl säga. Som ska handla om det här med samhällets stöd och anhöriga. Vi har ju varit inne på det lite löpande. Dels under Lennarts föreläsning har ju en del frågat och kommenterat det här. Och även i pausen här har det kommit in lite sådana där funderingar kring detta. Och jag jobbar ju på Neuroförbundet, på Riksförbundet, och vi är en grupp rättsombud som hjälper medlemmar kring olika områden som jag ska berätta lite kort om. Det är ungefär 400 medlemmar om året som vi hjälper
kring olika områden. Både lite råd och stöd vid ansökningar, men kanske ännu mer när man inte har fått som man vill så kontaktar man oss. Och då bedömer vi och försöker ge hjälp vid en, ja, i vissa fall vid processer. Antingen att vi hjälper till med att skriva eller att agera som ombud med fullmakter. Och man kan väl säga, det här har ju flera varit inne på ikväll, att om bara min närstående som är sjuk får den hjälp som han eller hon behöver, så är ju det till störst hjälp för mig som anhörig. Det är många som berättar. Sen så kan man ju också komma ihåg att anhöriga kan ju ha egna diagnoser själva givetvis, eller blir så pass drabbade av sin närståendes sjukdom att man blir sjuk på kuppen, så att säga. Så att, och det här betyder ju att vi hjälper ju både de medlemmar som har egen diagnos, men även anhöriga om det liksom har koppling till de här neurologiska symptomen eller sjukdomarna. Och under den här liksom Lennarts föreläsning så kan ju de som tittar på nätet komma in med frågor eller synpunkter per sms eller mail. Och viktigt som tidigare att om ni har någon fundering så vifta till så kommer vi med mikrofon. Sen så ska jag väl säga att ibland är det så när jag är ute och föreläser om de här lagarna att många befinner sig i egna tvister med kommunen eller Försäkringskassan. Och så vill de kanske ha svar på om det är lönt att gå vidare eller vad man ska göra. Och ganska ofta är det svårt att ge något enkelt svar. Man behöver ofta titta på underlagen, alltså besluten eller intygen och så vidare. Men ni får gärna fråga förstås. Men är det allt för så att säga detaljerat så är det nästan bättre att man pratar efteråt eller att ni tar kontakt efter konferensen när ni kommer hem. Och den här hjälpen är ju en medlemsförmån i Neuroförbundet. Och som sagt, vid ansökan eller vid överklaganden hjälper vi till. Och då har jag skrivit överklagningsbara insatser. Det är alltså sådana insatser där det är möjligt att få en domstol att uttala huruvida man bör få hjälpen eller inte. Och då kan det handla om de här områdena som vi har listat. LSS, det är ju den här lagen om stöd och service till vissa funktionshindrade. Den består ju i sin tur av 10 olika hjälpinsatser. Ibland finns det en missuppfattning att det enda skulle handla om personlig assistans. Men i LSS finns det också något som man kallar råd och stöd. Det finns kontaktperson, det finns ledsagarservice och det finns boende. Och jag kommer in strax på vad LSS lite mer handlar om. Socialtjänstlagen är lite närbesläktad där med hemtjänst och så vidare, va? Det är, kan man säga, samhällets yttersta skyddsnät som är till för alla medborgare om man inte på något sätt kan ta hand om sina egna behov. Oavsett om det är ekonomiska eller personliga. Eller både och. Om man inte kan åka med allmänna kommunikationer eller man har väldigt svårt att förflytta sig så kan man ju få åka med taxibilar eller andra fordon anpassade efter till exempel ett rörelsehinder. Ni vet sådana här handikappbussar eller så. Och färdtjänst gäller ju inom ett visst område och i det här fallet är det väl inom Skåne län där vi befinner oss. Och vill man komma utanför, alltså resa upp till Stockholm eller så får man ansöka om riksfärdtjänst. Bilstöd, om man då av något skäl inte kan förflytta sig eller så kan man få bidrag för att köpa och även anpassa ett fordon efter en funktionsnedsättning. Parkeringstillstånd, ni vet de här rutorna med rullstolssymbolen, att få ställa sig där kan man få som dels om man som rörelsehindrad kör fordonet, men även om man behöver omfattande hjälp utanför fordonet så kan man få ett sådant tillstånd även om den sjuka personen inte kör bilen. Det här med att behöva vara sjukskriven under kortare eller längre period.
det här området sjukpenning, det har seglat upp som vår vanligaste fråga. Och det är ju så att när man har sjukpenning så går det oftast bra under ett tag, men sen ju längre tiden går, det här vet ni som har varit med om det här, att ju längre tiden går desto svårare är det att få behålla den här sjukpenningen. Och det beror på att man jämför arbetsförmågan med en större grupp arbeten när det har gått ungefär ett halvår. Och där hamnar ofta medlemmar i kläm. Det här har varit lite grann på tapeten nu, och vi inom Neuroförbundet har uppmärksammat det här på Facebook bara för några dagar sedan. Det var en neurolog där som var ganska trött på det som han upplevde som orättfärdiga nekanden. Han tyckte att underlagen berättade mycket väl tillräckligt för att Försäkringskassan skulle bevilja sjukpenning. Så det här har blivit väldigt krångligt, och vår bild är nog att en del som orsakar detta är hur man från regeringshåll har gett direktiv att hålla ner antalet sjukpenningdagar i samhället. Det tror vi är en av orsakerna. Det kan finnas många. Men det är sjukpenning, och är det så att man inte alls kan arbeta med något mer så kan man ju få sjukpension. Det som man också kallar sjukersättning. Sjukersättning är ju från när personen är 30 år, och innan det så kallas det för aktivitetsersättning. Det är motsvarande insats. Att få det att fungera i hemmet, va? Att få till stånd en ramp eller en dörröppnare eller bredda dörrar, trapphissar, höj- och sänkbar köksinredning kan vara exempel där. Merkostnader, va? Att man drabbas av merkostnader i form av till exempel läkemedel, sjukvård, hjälpmedel, kan vara lite allt möjligt. Då har vi inom förbundet skapat lite olika hjälpreder i det här sammanhanget. Det här är förmodligen svårt för er som tittar på sändningen att se, men jag läser upp. Den heter Hjälpreda om handikappersättning. Där har vi listat exempel på merkostnader, vad som kan förekomma. För det kan ju vara lite svårt att veta. Många kostnader kan ju vara sådana kostnader som alla har, men en del är ju faktiskt sådana som är tätt kopplade till en sjukdom. Där finns det massa exempel på merkostnader, och det finns exemplar här utanför, och vill man så finns det också att hämta på vår hemsida neuro.se om man söker på handikappersättning, hjälpreda. Utöver det har vi även gjort en slags, jag nämnde ju LSS, personlig assistans. Vad kan det handla om för olika typer av hjälpbehov? Det har vi försökt lista här, en slags hjälpreda där man kan då gå igenom sin dag och sina behov om man vill söka om detta. Och till slut har vi försökt sammanställa det mesta som finns kring samhällets stöd och service i den här 13-sidiga informationsbladet. Har vi några funderingar så här långt? Nej, vi går vidare. Jag sa ju att det här handlade om vi hjälper till inom lagar där man kan få en domstol att uttala rättigheten, så att säga. Sen finns det ju mycket annat som man inte på det sättet kan överklaga till förvaltningsdomstolarna. Och ett exempel är ju det här med rehabilitering, va? Eller att få ett hjälpmedel, eller att man anser att man vill ha viss sjukvård, att jag får inte den medicin jag tycker att min närstående behöver eller så. Där kan det vara svårare att få igenom de behoven. Det finns ju en lag som heter hälso- och sjukvårdslagen som styr det här, och det brukar man kalla för en skyldighetslag. Alltså att landstinget ska stå för viss hjälp, men det är inga absoluta rättigheter på det sättet som till exempel färdtjänst. Patientlagen är några år gammal. Där försöker man samla lite mer om patientens möjligheter, så att säga. Där pratar man också kring hjälpmedel och att man i vissa fall kan få välja vad man vill få sin öppenvård. Alltså även utanför det området där man bor. Öppenvård är alltså vård när man inte blir inlagd på sjukhus. Då kan man söka sig
till annan ort om det är så att det skulle vara väldigt lång kö till exempel på hemmaplan. Och jag ska nämna i det här sammanhanget så kan man ju prata med, också med våra diagnosstödjare som kan ha praktiska erfarenheter kring detta. Va? Alltså hur ser situationen ut i Skåne eller i Dalarna och så vidare. Och ni har kontaktuppgifterna här till diagnosstödjarna. 08-677-7011 eller diagnosstod@nevro.se. Och den här enkäten har vi presenterat i början av kvällen. Och i den här som, där vi frågade vad har man som anhörig för behov av stöd och information. Där var det ju ungefär närmare 40% som angav det här. Så vi vet ju att många anhöriga sitter ju i sådana här situationer där ens sjuka närstående hamnar i trångmål och man har bestämt sig för att söka hjälp. Och det är också så att det är inte sällan som det är den anhöriga som är våran kontakt i såna här olika frågor. För det kan ju vara så att personen som själv är sjuk klarar av olika skäl inte det. Utan att det blir den anhöriga som är våran kontakt med fullmakt och så vidare. Och här har vi ju exempel på man har angett i enkäten att få hjälp att hitta den här djungeln, beskriver många. Det blir hela havet stormar. Nu träder MS in där min fru har fått hjärnblödning och allting vänds upp och ner. Och vad ska vi börja med? Hur kan vi agera här? Här är många som undrar över. Det här med avlastning har vi ju pratat om också. Att man behöver själv som närstående eller som anhörig komma hemifrån helt enkelt. Och vad kan man då göra? Ungefär 400 medlemmar nämnde jag. Och då menar jag medlemmar som har egen diagnos. Och till detta kommer ju ett antal anhöriga som vi också stödjer. Och en majoritet av de här lever faktiskt med någon annan person. De är inte ensamstående utan de har partner eller så vidare. Och den anhöriga är som sagt i vissa fall våran kontakt i de här frågorna. Och den här hjälpen inom de här områdena ger vi till alla som är medlemmar. Men vi vill att man är medlem innan besluten och så fattas. Va? Så att man inte först kanske råkar ut för ett avslag och då tycker man att nu vill jag ha hjälp av Neuroförbundet. Men vi vill att man är medlem innan. Och jag ska säga det också att vi pratar om domstolarna och att gå till domstol. Och det är ju så att jag har skissat upp här hur det ser ut i det svenska förvaltningsdomstolssystemet. Det här gäller alltså tvister mellan enskilda och myndigheter. Är det så att man har sökt om till exempel hemtjänst eller färdtjänst från en kommun, då har man 3 veckor på sig att överklaga ett eventuellt avslag till förvaltningsrätten. Det finns 12 förvaltningsrätter i landet och här är ju förvaltningsrätten i Malmö. Och om man skulle få en dom då från förvaltningsrätten som man inte är nöjd med så kan man överklaga till kammarrätten som ligger i Göteborg när man bor i det här området. Det finns 4 kammarrätter i landet. Kammarrätten, jag har skrivit PT där. Är det någon som kan tänkas veta vad det handlar om? Jurister får icke svara. Nej, det betyder prövningstillstånd och det betyder att kammarrätterna tar inte upp alla ärenden till prövning utan bara där det finns särskilda skäl. Och de kan också ta upp ett fall för att bana väg, som man brukar säga, för vår högsta förvaltningsdomstol. Att det behöver skapas vägledning inom något område.
Och när jag ställde den här frågan om PT, vad det betydde på en föreläsning jag var uppe i norr, så var det en kille som viftade till där och sa att han berättade att han var från Pite och han trodde det betydde Pite-tidningen. Men jag fick göra honom besviken. Och jag tror att det var i Stockholm, ni vet, storstadshets. Där var det personlig tränare. Men man var... När det gäller det var man helt fel ute. Några tips då, om det skulle vara så att ni hamnar i det här, att ni bestämmer er för att söka hjälp. Dels är det ju viktigt förstås, som Lennart var inne på, att det är ju den som saken gäller måste ju vara inblandad i detta, va? Alltså det är ju till syvende och sist den som har skadan eller sjukdomen som ska få färdtjänsten eller bostadsanpassningen eller så vidare, va? Så här gäller det ju att personen är med, och även avlösning. Det är ju svårt för er anhöriga att bli avlösta om era närstående inte accepterar den som då kommer hem från kommunen. Det är ju inte så lämpligt. Ansöka skriftligt har jag skrivit. Det är viktigt. Varför tror ni det är viktigt? Att komma ihåg vad var det jag ville ha hjälp med. Att spara papper. Dels är det också viktigt för att om det skulle bli så att ni hamnar i en tvist, så är det mycket enklare om ni kan visa vad ni har sökt om. Så att en domstol vet vad de ska ta ställning till. Därför är det ju en fördel att ha det här på pränt. Och kommunen ska ju också alltid besvara sånt här, eller Försäkringskassan, på papper. Andra punkten, det man ansöker om behöver intygas av någon sakkunnig. Det är ju så att det räcker inte med att säga att jag klarar inte gå, jag behöver färdtjänst, eller att jag når inte köksinredningen hemma i bostaden, ge mig bostadsanpassning. Utan det är alltid läkare eller arbetsterapeuter eller sjukgymnaster eller psykologer som man behöver konsultera och visa sina behov då. Och att de håller med om de här behoven. Skulle det vara så att de inte håller med, så är det faktiskt som regel väldigt svårt att få hjälpen. Så det är en viktig del. Intyg. Och också att de här intygen är aktuella. Vi pratade ju tidigare här om att en del sjukdomar är ju progressiva. Att man blir sämre. Är det då ett intyg som är 5, 7, 8 år gammalt, så kan det ju vara att det speglar inte så bra vad som faktiskt gäller just nu. Så aktuella intyg är att rekommendera. Här har vi ju det problemet med vården, va? Att det kan vara köer, det kan vara så vidare. Då det är ju vissa tid, de här tidpunkterna eller tidsperioderna man har på sig. 3 veckor för kommunala beslut, 2 månader för Försäkringskassan. Det kan man också söka ett visst anstånd för om man till exempel behöver då ett intyg. Det kan vara bra att känna till och anteckna att 3 veckor för kommunens beslut, Försäkringskassan 2 månader, men man kan få anstånd. Och till sist en väldigt viktig sak. Många som vänder sig till oss och vi ber dem om att skicka in kopior av handlingar eller sådär. Och då tar det kanske flera dagar, en vecka, att uttaget hitta alla papper. Läkarintyg, vad har jag sökt om, vad var kommunens beslut och så vidare. Spar kopior, fota av med mobiltelefonerna, lägg särskilda mappar, håll ordning på papperna helt enkelt. Så är det mycket enklare. Där har vi varit inne på, va? Tidsperioderna. Hur lång tid det tar, eller hur lång tid man har på sig ska säga för att överklaga. Det kostar inget mer än din egen tid, dina egna omkostnader. Det vill säga, man behöver inte betala kommunens kostnader för detta eller Försäkringskassan om man skulle förlora en tvist. Det är ju bra att känna till. Om man går in lite kort på de här lagarna, så sa jag att socialtjänstlagen är vårt skyddsnät
kan man säga. Va? Det är en ramlag brukar man säga som man har rätt till hjälp från kommunen. Om man inte kan ta hand om sin ekonomi på något sätt eller behöver hjälp med sina egna personliga behov. Hemtjänst, larm, boende, avlösning. Här kommer ju även insatser för kring anhöriga in, va? Att som kan underlätta. Det är ju kommunen som man vänder sig till. Hemtjänst, det vet ni som har haft det, vad det kan handla om. Städ, tvätt, mat och så vidare. Här är det ju vanligt att kommunen tycker att man som anhörig ska göra en hel del. Och det kan väl vara korrekt, ni vet det här med äktenskapsbalken, att vi ska hjälpas åt med våra gemensamma behov. Och det är ju riktigt att den finns, men det finns ju också gränser. Bland annat kring om anhöriga själva blir helt utmattade. Va? Där kan man också ta hänsyn till, har visat sig i domstolarna, att om den anhöriga inte alls orkar med detta så kan domstolarna döma till fördel för den enskilde. Och det är också bra att veta det här med intim hygien. Va? Att hjälpa varandra på toa eller med dusch. Det har man faktiskt inte skyldighet att göra. Och nu menar jag i juridisk mening. Sen att man känslomässigt upplever på annat sätt. Det kan ju vara en sak. Men man kan faktiskt inte kräva det om man inte själv önskar ha det på det sättet. Den här delen tror jag inte många känner till faktiskt. Ganska vanligt att många höjer på ögonbrynen. Ett alternativ kan också vara att man som närstående, om man är den som de facto ger den här hjälpen, så kan man ju i vissa kommuner få någonting som heter hemvårdsbidrag. Om man då vill hjälpa till med såna här personliga sysslor, alltså toalett och annat, då kan man få ett bidrag från kommunen som beror på hur mycket hjälp man ger. Det kan vara från ett par tusenlappar uppåt per månad. Och när det gäller socialtjänstlagen så får man ju betala en avgift när man får den här hjälpen, hemtjänsten. Och det är ju ett väldigt tydligt exempel på en merkostnad. Nu håller jag upp hjälpredan om handikappersättning igen. Det här byter namn till merkostnadsersättning 1 januari. Hemtjänsten är en tydlig merkostnad. Det kan ligga på upp till 2000 i månaden om man får mycket hjälp från hemtjänst till exempel. Eller larm och så vidare. Sen kan det ju finnas en gräns där man upplever att det här med hemtjänst och så inte räcker. Hemtjänsten kanske springer ut och in där dagarna i ände. Och då kan man ju också söka boende här, va? Om hemtjänsten inte räcker. Och då kan det vara bra att veta för er om ni är ett par. Har man bott ihop och har varit gifta eller sambos, då kan man även som anhörig få flytta med faktiskt. Till ett boende alltså. Även om man själv inte har ett hjälpbehov. Det är en slags parbogaranti i socialtjänstlagen. Och man kan säga det att inom socialtjänstlagen så finns det... Det är ju så att lagar handlar ju om propositioner, förarbeten där man har beskrivit tanken med lagen. Och då har man i socialtjänstlagen gett kommunerna relativt stort utrymme att bestämma hur hjälpen ges. Alltså, det finns också uttalanden som säger att man, när man bedömer rätten till vissa insatser, så ska man också titta på vad det ekonomiskt kostar, va? Så det betyder att i vissa fall kan kommunen ha rätt till att även om man inte har sökt ett boende utan vill ha hemtjänst, så kan det finnas en yttre gräns. Att så här mycket hemtjänst mäktar vi inte med, säger kommunen. Vi hänvisar till ett boende. Och det finns uttalanden i förarbetena till lagen att de har rätt att göra så. Rätt eller fel, men så har man
tyckt från lagstiftaren. Jag ska i det här sammanhanget ta upp en fråga som jag tror handlar om socialtjänstlagen och LSS från en av tittarna som skriver så här. Kvinnan undrar hur hon och maken ska göra efter en omfattande stroke för några år sedan. Vi upplever att kommunerna motarbetat oss hela tiden. Utan att tillfråga mig som maka. Han har fortfarande ordentliga funktionsnedsättningar, både fysiska och kognitiva. Nu har vi ansökt om 2 veckor växelvård och 2 veckor hemma. Alltså att den sjuke ska kunna få bo på ett boende ett par veckor och sen ett par veckor hemma. Och efter 8 månader, skriver kvinnan, så har förvaltningsrätten kommit fram till att jag får 1 veckas avlastning av 4. Hon är upprörd och frågar hur kan förvaltningsrätten få hänvisa till pengarna? Hur kan förvaltningsrätten hänvisa till att det kostar för mycket för kommunen? Och det är lite svårt att ge ett detaljerat svar, men jag gissar att det här handlar om hjälp enligt socialtjänstlagen och att man då hänvisar till detta att kommunen kan inte förpliktigas vissa hur stora kostnader som helst. Men är det så att den här kvinnan har fått en dom från förvaltningsrätten så kan man ju också titta på om man eventuellt skulle överklaga vidare detta. Och är det så att kvinnan som frågar detta är medlem så är hon ju väldigt välkommen att kontakta oss för att vi kan bedöma och titta på det där. Så att och socialtjänstlagen som jag nämnde kan ju handla om olika typer av insatser. Larm, korttidsvistelse, här kommer vi in på den här frågan, va? Växelvård som den här frågeställaren, kvinnan, undrade över. Man behöver själv komma iväg. Jag önskar avlösning som anhörig. I alla fall någon gång i veckan eller så. Det finns också i socialtjänstlagen sedan 2009 bestämt att man som anhörig ska kunna få stöd i någon form. Det kan vara samtal enskilt. Vissa kommuner har fri avlösning förutsatt att man är överens om till exempel par. Kan vara anhöriggrupper. Och ute här i foajén så finns det foldrar från Malmö stad kring det här. Och jag har för mig att man pratar om 12 timmars avlösning ganska utan egentligen relativt lätt som jag förstår att kunna beviljas om man har sådana här behov. Så de kan ni plocka. Och i kommunerna över hela Sverige så finns det ju motsvarande anhörigstöd. Det är bra för er som tittar på det här att veta. Sök reda på anhörigstöd och er kommun. Får jag fråga innan du byter blad? Då har vi en fråga här. Vi har en mikrofon bara. Ja, förlåt. Helsingborg igen. Du, trygghetslarm, uppfattade jag det fel när du sa att det, om man får trygghetslarm på grund av åkomman så skulle det kunna vara gratis, är det rätt uppfattat? Nej, inte trygghetslarm som regel, utan det är avgiftsbelagt. Men däremot det här med avlösning har vissa kommuner som ett sätt att stödja anhöriga. Va? Eftersom det i socialtjänstlagen finns skrivet nu att man ska som kommun stödja anhöriga särskilt. Ja, det är tvingande då kan man säga. Ja, det kan bli tvingande i alla fall. Här har vi ett annat exempel. Det här är inte vårt rättsfall utan det här är ett fall som hamnade upp i kammarrätten här. Ni ser här, det var en man runt pensionsålder som hade haft stroke och behövde mycket hjälp av sin fru kring detta. Va? Och då hade ju frun själv blivit väldigt drabbad. Hon hade fått högt blodtryck, kunde inte sova och så vidare. Hon tyckte inte heller att den här hemtjänsten riktigt fungerade som man hade. Det var ingen riktig avlastning. Jag har för mig, om jag minns rätt, att det var väldigt svårt att få det här praktiskt att fungera. Det var mycket nya människor och den här mannen blev ju väldigt påverkad av det. Så de tyckte att... kommunen ville alltså ge hemtjänst till hjälp. Men de tyckte bägge två, både mannen och kvinnan, att det vore bättre om vi fick, att han fick bo då hemifrån.
Så kommunen sa nej till den här ansökan om växelvård. Och det här hamnade så småningom i kammarrätten som tyckte ju då att det här med hemtjänst och larm, det var inte tillräckligt. Frun gick i bokstavlig mening på knäna. Och för att mannen skulle få en skälig levnadsnivå, som man säger i socialtjänstlagen, så behövdes faktiskt det här av boendet. Va? Det här var ett fall i kammarrätten för några år sedan. Och det här ska ju inte läsas som att man som stroke-drabbad alltid skulle få den här hjälpen. Eller varje fall är unikt, men jag vill visa på att om man orkar och vill strida så kan man prova om man kan få hjälp av Neuroförbundet att göra detta. Och det kan ju bli att man faktiskt får den här hjälpen. Och jag sa ju förut lite grann om LSS, lag om stöd och service till vissa funktionshindrade. Den här lagen är ungefär 25 år gammal. Kom på 1990-talet. Det var dåvarande socialministern Westerberg som låg bakom detta. Och det här är, kan man säga, lite förenklat för personer med större hjälpbehov än socialtjänstlagen. Och där inom LSS finns det 10 olika hjälpinsatser, varav ledsagning, assistans och boende är 3 av dem. Och här finns det, som en del har sagt till mig här och frågat över, lite åldersgränser. Är det så att man inte har haft en assistent till exempel, så får man inte vara 65 år eller äldre första gången man ansöker om det här. Då får man nej med hänsyn till åldersgränsen. Kan man ju säga är en liten åldersdiskriminering, och idag har vi ju rätt till att arbeta till 67. Det här kan man ju fundera över om inte den här gränsen egentligen borde höjas. Så det är ju så då att behöver man sån här personlig hjälp av en assistent och har blivit 67, då är det ju hemtjänst som gäller. Vi pratade om merkostnader som kunde drabba en, va? Ni hittar exempel i den här hjälpredan jag nämnde. Och då behöver merkostnaderna vara ungefär 1000 kronor i månaden. Det är den lägsta nivån som man behöver komma upp till. Så man får alltså inte tillbaka krona för krona, så att säga. Och det är ganska många som använder den här hjälpredan eller liknande hjälpreder för att skicka med som en bilaga när man söker där. Vi pratar om färdtjänsten, att få åka med taxi till exempel. Eller sån här specialfordon för att sitta kvar i rullstolen. Där kan man som anhörig få åka med fritt om det är så att man behövs under själva resan. Det här är ju, så här står det i... Inom lagstiftningen, det kan ju vara så att man kan, vissa kommuner kanske beviljar här ändå, vad vet jag. Men rent strikt så säger man att det handlar om att det ska behövas hjälp under själva resan och inte endast när man kommer fram. För att man ska få fritt som anhörig. Och är det så att man istället behövs mest vid målpunkten, så får man betala en viss avgift för att åka med. Bilstöd, det är lite grann samma grundkriterier som färdtjänsten. Man ska ha ganska stora svårigheter att förflytta sig eller svårigheter att åka med tåg eller bussar och så vidare. Det räcker alltså med det ena av dessa två. Och man kan inte heller få nej till bilstöd endast för att man skulle ha färdtjänst och bevilja. Det är inget skäl att få nej. Här har vi lite åldersgränser också. Det här har en del noterat och blivit ganska förgrymmad över. Är det så att man fortfarande arbetar, alltså som funktionshindrad, då är åldersgränsen 65. Då kan man få anpassningar både som förare och passagerare. Alltså om man till exempel, ni som anhöriga, kör bilen. Är det så att man kör bilen behöver man ju få intygat det här med sin körförmåga.
Men är det däremot så att man har blivit sjukpensionär, då är faktiskt den övre åldersgränsen 49 år idag. Då har vi en fråga. Kommer micken strax. Om man då har halv sjukförsäkring. Ja, om man arbetar eller får ett väsentligt tillskott till sin försörjning, som det heter. Då kan man kvala in i gruppen upp till 65 år. Så tvisten kommer förmodligen gälla om pengarna räcker. Alltså om man bedömer att inkomsten är tillräckligt stor. Så det kommer att bero på inkomsten. Om man har halv sjukersättning och halv sjukpenning. Ja, då blir det problem. Då blir det problem. Men annars om det är så att man skulle ha delvis arbeta, det här är en bra synpunkt. Va? Om man fortfarande skulle jobba till viss del, då kommer det handla om hur stora inkomster arbetet ger en. Om man ska kunna kvala in i den här 65-årsgruppen. Är ni med? Det betyder, det behöver inte vara att man arbetar full tid. Och det här handlar ju om bidrag. Va? Det finns ju enorma tekniska anpassningar idag. Ett antal företag som jobbar med detta. Va? Handreglagen är kanske vanligast. Rattspinnare, sänka golven för att man ska kunna köra eller åka med. Va? Och det går ju också som sagt att få ett visst, lite mindre bidrag då visserligen, men när man köper en ny bil. Parkeringstillstånd. Det här gäller i hela landet. Det betyder dock inte att det alltid är gratis att parkera, utan det är upp till kommunerna. Och det kan man få i två olika fall. Dels om den som är rörelsehindrad själv kör fordonet. Men då är det faktiskt så att, vad menar man med rörelsehindrad? Jo, om man har en gångförmåga som är kortare än 100 meter här, va? Det här betyder alltså att kan man som rörelsehindrad förflytta sig ett par hundra meter, då nekas man parkeringstillstånd. Och ett skäl till det är att man anser från Transportstyrelsen att man kan hitta parkeringsplatser på de flesta håll inom ett par hundra meter från dit vi ska. Jag är inte helt säker på att jag håller med där, men så resonerar man. Det är väl också sagt att man ska ta hänsyn till om de här förflyttningarna tar väldigt lång tid. Det kan ju vara så att det tar 10 minuter för 70-80 meter, va? Eller 140 meter. Det ska man kunna ta hänsyn till. Vi har en till fråga där, Niklas. Ett ögonblick. Jag tänkte bara så här, de som har en progressiv sjukdom, typ Parkinson då, att man ska behöva ansöka var tredje år när man blir inte bättre. Liksom. Just det. Det känns ju lite konstigt. Mm. Det är en bra fråga. När man får ett beslut om parkeringstillstånd så gäller ju den en viss tid. Det här tidsbegränsningarna gäller ju många olika hjälpinsatser, färdtjänst och så vidare. Och då kan man ju tycka att det är konstigt att varför ska jag behöva söka igen? Sjukdomen är ju progressiv kanske, va? MS, Parkinson och så vidare. Ett skäl till det kan ju vara att det man kallar för rättspraxis har förändrat saken. Va? Alltså domstolarnas tolkning av vad som bör ge vissa rättigheter har förändrats. Det är ett skäl. Men ofta är det ju så att har man tidigare haft ett parkeringstillstånd så använder man ju det som ett argument om det skulle bli en process här. Att du har haft parkeringstillstånd i 10 år, är progressivt MS-sjuk, Parkinson-sjuk. Och vi säger att lagen inte har ändrats och inte heller praxis direkt. Det talar ju väldigt starkt för att man ska fortsätta få detta, kan man säga, som svar. Det andra exemplet, det är ju om den som är rörelsehindrade är passagerare. Det här har vi upptäckt på Neuroförbundet är ganska svårt idag. Det räcker oftast inte att den sjuke är så att säga rullstolsburen eller så. Utan det krävs att den också har en ganska omfattande behov av hjälp. Och inte kan vänta helt enkelt på att föraren parkerar. Det kan handla om epileptiska anfall eller talsvårigheter till exempel, kan man se. Det kan vara exempel på det. Det
Den här lagen om bostadsanpassning säger att personen som har en sjukdom eller så, en funktionsnedsättning, ska kunna bo och leva självständigt hemma. Man ska alltså inte egentligen vara beroende av sin anhörig att komma in och ur bostaden eller uppför trapporna eller komma åt tallrikarna i köksöverskåpen. Den säger faktiskt så. Däremot kan det ju vara i vissa fall att man inte får hela bostaden anpassad. Om det är så att man har, säg ett tvåvåningsradhus och det finns badrum, sovrum, kök, vardagsrum på nedre botten som funkar. Då kan det bli så att man nekas trapphissen till övervåningen. Det förekommer. I vissa fall. Sen har vi det här lilla området med fullmakter, va? Jag sa ju förut att vi inom Neuroförbundet hjälper personer mot fullmakter. Och det kan man kalla för en slags enkel fullmakt som vi får då. Det vill säga att det är ett visst område, till exempel färdtjänst. Och vi ska överklaga det inom domstolarna i det här domstolssystemet. Det är en typ av enkel fullmakt. Sen finns det också fullmakter som är mer generella. Där man som till exempel anhörig kan ges tillstånd att egentligen göra allt det som den som ställer ut fullmakten får göra. Så länge den som är sjuk då så att säga är klarar av att ingå avtal. Alltså som att man inte har helt enkelt tappat förståndet. Då upphör den här att gälla. Sen finns det en ganska ny lag som är något år gammal, sommaren 2017, som handlar om att vi i förväg kan ge andra fullmakter. Det heter framtidsfullmakt. Så vi kan i förväg utse en eller flera som kan ta hand om de här sakerna. Och den här börjar gälla när den som har gett fullmakten tappar sin förmåga att ingå avtal. Alltså när generalfullmakten inte längre kan gälla. Och vem bestämmer det då när den har tappat sin förmåga, tror ni? Det är faktiskt den som får fullmakten som får bedöma det. Om det inte är så att den som har gett fullmakten har sagt att tingsrätten ska pröva detta. Eller så kan det ju vara så att man själv som fullmaktshavare vill att, att de tar ställning till det här. Då har vi en fråga igen. Gäller det här även kontakter med sjukvård och sånt då? Jag tror att jag svarar på det på nästa bild. Okay. Där! Vad omfattas inte av en sån här fullmakt? Åtgärder inom hälso- och sjukvård. Inte heller får man gå med på att personen är pappa till exempel. Eller göra ett testamente. Jag tänker på sjukvården då, om man har då om sambon då eller frun då inte liksom orkar hålla på strida med sjukvården, så är det ju rätt ofta man får göra det då. På vilket sätt menar du strida med sjukvården då? Ja, man får inte kanske, ja. Det är köer och det är sådana här vårdgarantin och sånt som inte funkar och ja, det är massor grejer med andra som kan vara lite besvärliga då. Men hur, det finns ingen sån fullmakt att man kan få liksom ja, då är vi inne på godmanskap här, va? Lite. Ja. Men sen är det ju också så att det är ju ganska svårt, jag nämnde inom sjukvården, att få patientnämnderna kan ju fungera som en länk och vara behjälpliga som finns på inom sjukvården. Men det är ganska svårt att, det finns ju ingen som kan så att säga beordra en läkare att säga att det här ska du skriva ut till min fru eller man eller. Alltså det bygger ju... Är det här att man liksom ringer upp och har lite ja, både klagomål och kanske synpunkter på deras hantering av ärenden och sånt. Ja, just det. Prata lite övergått med personer och sånt. Det kan man göra, absolut. Och då, ja. Då ska ju varje sjukinstans ha klagomålsinstans. Alltså att man kan vända sig till vården. Jag vill ha något att jag får företräda henne. I de ja, precis. Ja, det kan ju vara ett problem. Det är ju i så fall om personen själv går med på att ge dig tillåtelse. Det är
annars är det en annars är det ju en offentlig, det är en sekretesslag kring det. Att sjukvården har ju sekretess kring en sjuk person, även mot... Jo, men där borde ju hon också kunna ge de här fullmakterna, borde ju, det är väl samma sak med... Kan hantera en persons ekonomi så borde man kunna hantera sjukvården. Ja, han eller hon kan ju gå med på att sekretessen bryts mot en anhörig. Alltså att det går ju bra. Mm. Ja, vi kan diskutera mer efteråt också. Ja. Den blanketten för antidepressionsfullmakt, var får man en sådan? Det kan väl tänkas att Neuroförbundet kan vara behjälpliga med. Om du är med. Nej, du kan kontakta förbundet. Kan vi se om vi kan hjälpa till. Och god man här, om man har behov av regelbunden hjälp. Mera att fortlöpande med sin... med ekonomi eller att ta hand om sitt väl och väl. Väl och väl ska jag säga. Eller att bevaka sådana här rättigheter. Va? Det kan ju vara att man är inne i massa olika typer av problem och att man egentligen behöver så stor hjälp. Det är ju frivilligt för den som det gäller. Va? Att man inte kan tvinga på någon där. Utan personen får själv söka eller en anhörig kan... hjälpa till med det här. Och man ansöker oss överförmyndaren som finns. Och en anhörig kan ju vara god man. Och har man ännu större hjälpbehov, även om man kanske inte själv tycker det eller vill ha det, så kan man ju också få en förvaltare tillsatt. Och då får man ju inte som enskild bestämma över de här delarna. Och sen har vi det här med om en närstående är svårt sjuk. Alltså att det kan ju handla om livshotande tillstånd. Så finns det ju något som heter närståendepenning från Försäkringskassan här, va? Under viss tid om man behöver finnas med här. Och det kan man ju få även om det skulle finnas till exempel hemtjänst på plats. Jag har en fråga här, Niklas. Jag är dotter till min pappa har en Parkinson. Det är flera års tid, närstående penning. Är det bara... 90 dagar, säger man, närstående penning. Under ett år eller under... Eller... Jag kan inte utan till så att säga, karenstiden, men 90 dagar. Det finns det de som får höra och det behöver inte betyda att det är sant att det inte är lönt faktiskt. Men du får gärna ta kontakt med oss i efterhand om du vill. Jag ska bara fråga dig, hur började jag igen? Finns det något som heter närstödintyg också? Eller? Ja, det kan det finnas. Jag vet inte vilket sammanhang. Alltså man säger, istället för god man så skulle man kunna ha... Närstående intyg. Ja, jag känner inte riktigt till det, men... Ja, kan ta reda på det. Och här har vi då våra uppgifter om det. Så ni har ju fått det här häftet med på era stolar. Har vi några... andra frågor här ska vi försöka. Det är ju så att vi är ju kvar här en stund efteråt sen när den här konferensen är slut, om man vill fråga något enskilt eller ta upp efteråt kan man ju kontakta oss på de här uppgifterna. Nu vill jag fråga Max om det finns några frågor utifrån, något mer än det vi läste upp tidigare. Inga frågor, bara beröm. Okej, det tackar vi för. Då börjar vi närma oss slutet för den här kvällen. Har någon avslutande reflektion, synpunkt eller så? Ni får jättegärna
fylla i de här utvärderingarna som fanns på stolarna. Ni får också, jag vet att några har lämnat det, intresseanmälningar om det är så att ni skulle vara intresserade av att få inbjudningar till någon grupp. Och det är ju inte bindande på något sätt, men om ni vill ha inbjudningar. Mm. Med de orden så tror jag att vi rundar av för den här kvällen. Tack så mycket för att ni kom hit och tack till er som har följt oss på webbsändningen. Tack ska ni ha.